Vi kommer att hålla på i 3 timmar. Under dessa 3 timmar får vi dels lyssna på 4 olika föreläsare som alla har sina unika perspektiv på dagens tema. Vi kommer till sist avsluta med ett panelsamtal där vi kommer fördjupa oss lite i de olika utmaningar och framför allt lyfta fram lösningsförslag. Hur ska vi jobba framåt? Och då tänker vi att vi presenterar kort den första föreläsaren. Mari kommer från Disabled Refugees Welcome, som ju också är med och arrangerar dagen idag. Och hon är jurist där och kommer att prata om olika aspekter kopplat till Tidöavtalet och även då till regional nivå. Till exempel hur det kan påverka rätten till hälsa. Och nu ser jag till min stora glädje att Mari är med på bild. Än så länge är mikrofonen av, men vi ska här strax stänga av både bild och mikrofon från oss. Och lämna ordet till Mari. Varsågod. Hej, tack så mycket allihopa. Jag heter Mari Kilsalo och som sagt arbetar som jurist i Independent League Institute i projektet Disabled Refugees Welcome, rätten till arbete. Så det är alltså ett projekt som arbetar med rättigheter för migranter med funktionsnedsättning med specifik fokus på rätten till arbete och att kunna bli anställningsbar och komma in på arbetsmarknaden. Och just utifrån det är rätten till hälsa och en tillgodosedd rätt till hälsa en nyckel. Faktor, verkligen. Så i projektet har vi genomfört en omvärldsanalys och rätten till hälsa har blivit en väldigt stor del av just den omvärldsanalysen. Så nu skulle jag vilja utifrån den här omvärldsanalysen som jag har genomfört i projektet kommentera lite grann hur rätten till hälsa för migranter med funktionsnedsättning påverkas av Tidöavtalet och dess förslag samt hur den regionala nivån kunde arbeta lösningsorienterat så att rätten till hälsa förstärks. Innan jag går in i några konkreta förslag i just i Tidöavtalet skulle jag vilja lyfta några narrativ och sociala konstruktioner som är väldigt drivande i Tidöavtalet. Och de har varit väldigt drivande också i Tidöavtalets analys och påverkat väldigt mycket att förslagen har blivit formulerade på sättet som de är formulerade. Och det är om vi nu ska implementera rättigheterna på regional nivå så är det väldigt viktigt att vara medveten om de här narrativen. Så Tidöavtalet var framtagen med en väldigt stark krisnarrativ. Vi har haft en flyktingkris. Och vi har haft en, eller har fortfarande en kris av både inre och yttre säkerhet. En pågående och kommande ekonomisk kris. Och Tidöavtalet har haft en väldigt stark fokus på att på grund av dessa kriser så behöver vi skynda svenska befolkningen och svenska världen mot ett antal yttre hot. Och med det narrativet kom också en narrativ om och till och med en uttalad målsättning att minska invandringen in till Sverige och också inte uppmuntra personer att söka internationellt skydd i Sverige. Vilket är en målsättning med en väldigt allvarlig
konsekvens för människorättsläget i Sverige och även i världen. Och det här narrativet blev en självklar utgångspunkt för Tidöavtalets förslag. Och i och med att den har så pass allvarliga konsekvenser så är det väldigt viktigt att i senare analyser som genomförs på regional nivå, att det inte blir riktigt lika självklar förutsättning för de analyserna och besluten som tas på regional nivå. Det är viktigt att lyfta mänskliga rättigheter och människors lika värde på regional nivå. Sen om vi nu kommer vidare så skulle jag vilja citera en citat från regeringsförklaringen. Den lyder så här. Vårt enskilt största svenska ekonomiska och sociala problem beror på stor invandring i kombination med misslyckad integration och hundratals människor i utanförskap och bidragsberoende. Jag pausar nu för att låta det sjunka in. Det här citatet illustrerar väldigt tydligt hur människor och som migranter som har hamnat i utanförskap anses att vara orsaken och till och med den huvudsakliga orsaken till det största ekonomiska och sociala problemen som Sverige behöver bemöta. Det är väldigt allvarliga problem och det är en väldigt allvarlig påstående mot en grupp människor. Och det är väldigt viktigt återigen att en sån här narrativ inte blir en självklar utgångspunkt för analyser och beslutsfattandet på regionala nivån. Det är väldigt viktigt att lyfta de vetenskapliga slutsatser som har kommit fram i studier om de här sociala grupper och hur integration fungerar och verkligen förankra regionala beslut i vetenskapen. Om jag nu kommer in på de konkreta förslagen i Tidöavtalet, då det ska nämnas att om det nu gäller tillgång till sociala rättigheter och rätten till vård, både hälso- och sjukvård, då är den juridiska statusen i migrationsprocessen är helt avgörande för individens tillgång till sociala rättigheter. Exempelvis, om personen anses vara permanent bosatt i Sverige, då har man väldigt mycket bättre tillgång till sociala rättigheter än till exempel asylsökande eller tillfälligt skyddssökande har. Samtidigt sker det redan förändringar i utlänningslagen i riktning mot att det ska ställas högre krav på personerna och det finns högre trösklar för att beviljas de här högre migrationsstatus som ger bättre tillgång till sociala rättigheter. Och det är också en trend som fortsätter. Det blir svårare och svårare att få de här migrationsstatus som ger bra tillgång till sociala rättigheter. Exempelvis är det väldigt nu för tiden är det väldigt, väldigt svårt att beviljas permanent uppehållstillstånd. Utan i ökande
utsträckning beviljas kortvariga tillfälliga uppehållstillstånd. Dessutom finns det ett förslag i Tidöavtalet att avskaffa permanenta uppehållstillstånd helt. Sedan är också att rätten till familjeåterförening begränsas väldigt kraftigt också. Det är svårare och svårare att få möjlighet att ens familjemedlemmar kan komma hit till Sverige så att familjerna kan bo ihop. Och det finns studier som har visat att när det gäller just migranter med funktionsnedsättning så är det ganska vanligt att just personer med funktionsnedsättning använder familjeåterförening som väg för att kunna ta sig till Sverige eftersom de överlever inte de här otroliga resor som görs utan möjlighet till familjeåterförening. Sen så är det också det att när en person med funktionsnedsättning vill att deras familj ska kunna komma till Sverige så är det svårare för dem att uppfylla de här kraven som ställs på dem för att deras familj skulle kunna komma hit. Sen har också Tidöavtalet en väldigt stark narrativ om att migranter huvudsakligen, men även andra personer i utanförskap, löper en väldigt stor risk att hamna i vad som kallas för bidragsberoende. Och det bidragsberoendet behöver bekämpas så att personer kan byta det mot egen försörjning. Och för att bekämpa bidragsberoendet då, så föreslås det en väldigt kraftigt ökat försörjningskrav för att kunna kvalificera sig till permanent uppehållstillstånd, arbetstillstånd och även familjeåterförening och medborgarskap. Och vad försörjningskravet är då, det är ett krav på individen att anses som kapabel till att försörja sig själv och sin familj. Det är alltså ett krav på att ha ett arbete, att ha en viss storlek på inkomsten. Och i vissa fall kan det finnas andra saker också, som att till exempel man måste ha ett boende av viss storlek. Och de som inte då kan uppfylla det här försörjningskravet eller inte förmår, så utesluts de här personerna från rättigheter som till exempel då familjeåterförening eller arbetstillstånd. Och samtidigt är ju dessa rättigheter oftast väldigt centrala för att få en människas livssituation att fungera och för att kunna tillgodose väldigt basala delar av deras mänskliga rättigheter. Och Tidöavtalet föreslår även i större utsträckning att sociala rättigheter ska reserveras för de som så att säga har gjort sig förtjänt av dessa. Alltså till exempel det föreslås en system med kvalificering till välfärden så att individen måste kvalificera sig till välfärdsförmåner i takt med att man arbetar, betalar skatt och har permanent bosättning i Sverige. Dessutom föreslås vissa förmåner att
inte bli tillgängliga förrän personen har beviljats medborgarskap. Och vi pratade precis om att samtidigt så blir det svårare att få permanent bosättning i Sverige och få medborgarskap och så vidare. Så det blir en, ja, det blir ofta redan nu och kommer antagligen i framtiden bli mer av en moment 22 för personer som inte kan uppfylla de här stora försörjningskraven. Och samtidigt så blir det ännu svårare eftersom till exempel migranter med funktionsnedsättning kommer ju ofta behöva stöd och insatser för att de skulle kunna ta sig in på arbetsmarknaden och kunna bli, etablera sig i samhället för att kunna börja försörja sig själva och få livssituationen att fungera. Sen är det också en väldigt viktig sak är att det föreslås ganska starka begränsningar av rätten till tolktjänst, alltså språktolkning. Och Tidöavtalets förslag går så långt som att personen i princip förväntas att betala själv för tolktjänsten, vilket kommer också försvåra att få livssituationen att fungera i Sverige eftersom i verkligheten är det nog väldigt, väldigt mycket att förvänta från individen att kunna finansiera sin egen tolktjänst eller klara sig utan tolktjänsten. Det tar tid att lära sig ett nytt språk. Och det tar ännu längre tid om man dessutom har en funktionsnedsättning och behöver bemöta de strukturella hinder som finns för personer med funktionsnedsättning. Så sammanfattningsvis kan vi redan nu se med de förändringar som har utretts och även trätt i kraft att det kommer bli svårare att få möjlighet att långsiktigt etablera sitt liv här i Sverige för migranter med funktionsnedsättning. Som sagt, korta tillfälliga uppehållstillstånd, väldigt begränsad rätt till socialt stöd, ingen möjlighet, alltså det är rätt vanligt att insatserna för en person med funktionsnedsättning planeras lång tid framåt. Det går inte att göra om man har en uppehållstillstånd som gäller väldigt kort tid. Sedan är den här situationen med försämrade sociala rättigheter är också en grogrund för ojämlikhet och exkludering av migranter med funktionsnedsättning. Och det kommer ju naturligtvis påverka deras hälsa. Man kan se från studier hur människor i utanförskap har både sämre självuppskattad och i verkligheten har sämre hälsostatus. Och det finns några studier som har gjorts där man kan se att om det kommer just människor som drabbas utifrån det intersektionella perspektivet, det vill säga att man har både migrationsbakgrund och funktionsnedsättning, så är det ännu svårare att få tillgång till en bra hälsostatus. Och detta är på grund av att exempelvis att leva i en osäker livssituation skapar stress och oro. Och det leder till försämrad psykisk hälsa. Sen också vissa, när man inte kan få stödinsatser som exempelvis rehabilitering eller hjälpmedel eller saker som man behöver för att behålla en bra hälsostatus,
så försämras hälsostatuset på grund av det också, behöva leva i en otillgänglig miljö utan hjälpmedel. Kan vara också en faktor som försämrar hälsostatus. Så att sen kommer det också vara utan med försämrade sociala rättigheter kommer det också vara svårare att nå både hälso- och sjukvården. Så att när personen inte kan få färdtjänst, ledsagning eller tolktjänst, då behöver vårdinsatserna täcka upp för de här brister, för att annars når inte människan vården helt enkelt. Så därför kan man säga att det kommer nog sannolikt behövas, eller det kommer finnas en ökat behov av hälso- och sjukvårdsinsatser på grund av, alltså först på grund av försämrade hälsostatuset, men också för att människor har sämre tillgång till sociala stödinsatser. Så att regionens roll i att tillgodose rätten till hälsa och tillgodose tillgång till hälso- och sjukvård är nog viktigare än någonsin. Så jag ser väldigt mycket fram emot att kunna prata om lösningar och hur vi kan stärka den regionala nivån för att vi skulle kunna möta upp de här utmaningarna genom ett tvärsektoriellt samarbete och verkligen göra det möjligt för människor att få hälso- och sjukvård. Jag tror att jag stannar här och vi har vidare diskussioner senare. Precis. Tack Mari. Det var synnerligen lärorikt, tänkvärt och också till all lycka lösningsfokuserat. Tack så mycket för din fantastiska presentation. Du får applåder ifrån oss alla. Digitala applåder. Så återkommer vi sen. Tack så mycket. Det var verkligen tänkvärt. Men nu så kommer nästa föreläsare, nästa presentatör. Och det är ingen mindre än Kristin Bylund som ni kan se har kopplat upp sig här. Hon är doktor i etnologi. Välkommen Kristin. Tack. Kristin är, vad jag förstår, forskare på Umeå universitet om synen på funktion, makt och normer. Som ju faller sig väldigt naturligt efter Maris anförande. Vi ser verkligen fram emot att lyssna på dig och höra vad du har för synpunkter på ämnet. Så ja. Varsågod Kristin. Tack. Ja, jag tänkte att jag ska prata lite om just välfärdsstatets stöd som också Mari var inne på lite här innan. Och min forskning då, jag är ju som sagt doktor i etnologi och forskar i ett tvärvetenskapligt forskningsprojekt om åldrande och vardagsmöjligheter. Nu ser jag att jag kan dela här. Vi kanske kan lyckas med det ändå. Ja, eller så struntar jag i det för det blir så mycket. Vi gör lite så här istället. Så. Och i min forskning så är jag särskilt intresserad då av handlingsmöjligheter för enskilda individer och hur det här ges eller liksom hur det distribueras i välfärdsstatligt stöd och särskilt för personer med normbrytande funktionalitet. Och det är ju för att jag också är etnolog och som etnolog är vi ju intresserade av hur vardagslivet ser ut, hur man berättar om vardagslivet men också vad det är som formar ens möjligheter i vardagslivet. Och just för den här gruppen då, för personer med normbrytande funktionalitet eller funktionsnedsättning, så är ju välfärdsstatligt stöd på olika nivåer. Det kan ju vara både kommunalt och regionalt och statligt. Ofta någonting som
formar vardagen på ett väldigt handgripligt sätt. Det handlar dels om vad jag kan göra i mitt egna hem kopplat till min egna kropp, alltså kring förflyttning eller personlig hygien eller påklädning eller andra typer av vardagssysslor. Men det är ju också, som Mari pratade här om innan, tillgång till andra typer av välfärdsstatligt stöd som färdtjänst eller så. I min forskning så har jag tittat främst på stöd enligt LSS och SOL som personlig assistans då, men också ledsagning och boendestöd och bostad med särskild service och gruppbostad och så. Och det som blir väldigt tydligt i min egen forskning är ju att den förda politiken på olika sätt formar vardagens villkor väldigt tydligt för den här gruppen på olika sätt. Om man är beroende av ett välfärdsstatligt stöd för att klara sin dagliga livsföring och också kanske att göra någonting annat än att bara krasst överleva. Man kanske har några familjerelationer man vill sköta, om man har någon slags sysselsättning eller yrkesarbete eller så är det ju viktigt att de här välfärdsstatliga stöden fungerar på ett sätt som stämmer överens med den enskilda personens behov. Och det betyder ju också att den här relationen till välfärdsstaten, men också till liksom politisk styrning överhuvudtaget för den här gruppen, ofta blir väldigt intim. Det handlar om intima behov i vardagen ofta, men det handlar också om kroppsliga förutsättningar, att vad jag själv vill och kan göra, det sitter väldigt tätt ihop med vilka möjligheter som ges mig i olika politiska skeden helt enkelt. Jag har också tittat på skiftningar i välfärdsstaten, alltså hur såg de här livsvillkoren ut före LSS-lagstiftningen, hur såg de ut i början eller mitten på 90-talet och framåt, och hur ser de ut då i någon slags åtstramningspolitik. Och man är också i större grad beroende av att stat eller kommun eller region tillhandahåller de här olika stöden. Det kan ju både vara då stöd i vardagslivet som LSS, men det är också sjukvårdsinsatser eller ekonomiska trygghetssystem som sjukersättning så. Och man har ju ofta, om man tittar på gruppen som helhet, så har man ju ofta i synnerhet sämre ekonomiska villkor än andra. Så att man har svårt att kanske kompensera för bristande stöd genom att använda andra tjänster eller köpa sig tjänster så. Och någonting som jag tänker är intressant att lyfta här när vi pratar om Tidöavtalet och den förda politiken som vi befinner oss i nu, är ju också att politik har potential att vara våldsam på olika sätt. Att dels kan politiken skapa våldsamma eller farliga eller otrygga livsvillkor för olika grupper. Och det kan ju vara både juridiskt, att man lagstiftar på ett sätt som särbehandlar eller skiljer ut olika grupper i samhället. Men i min forskning så handlar det också väldigt mycket om att det politiska samtalet kan vara våldsamt. Att man ger uttryck för kulturella föreställningar eller man ger uttryck för politiska viljor och någon slags gränsförflyttningar som riktar sig mot en viss typ av grupp. Och jag tänker att i min forskning så handlar det till exempel om parlamentariska utredningar som ska titta till exempel på LSS-lagstiftningen eller politiska debatter om fusk och överutnyttjande i välfärdsstatliga system, som de här personerna som jag intervjuar då beskriver som skrämmande och farliga och som hindrar dem att fatta olika typer av beslut i sin vardag. Att de drar sig till exempel för att göra olika saker som förändrar deras livsvillkor för att man är rädd för att man ska bli uppmärksammad då av den välfärdsstatliga byråkratin, alltså sin kommunala socialtjänsthandläggare eller Försäkringskassan och så. Och jag tänker att alla de här förskjutningarna juridiskt och byråkratiskt i de här stödsystemen gör ju också att man lever med en ständig oro för att de behov som man har inte ska tolkas på samma sätt, till exempel. Eller den här stödformen som jag har, den är inte
lika tillförlitlig som den var innan och så vidare. Så jag tänker också att för den vars liv är tätt förbundet med välfärdsstatligt stöd så är politiska skiftningar också ofta förbundna med oro och rädsla. Och jag tänker också att min forskning visar att politisk styrning kan ju skapa också nya utrymmen i välfärdsstaten. Nu har ju det inte hänt på några decennier, men jag tänker i synnerhet då på LSS-lagstiftningen som en sån en politisk styrning och en politisk vilja som öppnade för nya typer av livsvillkor. Så. Och det min forskning också visar är ju det här som jag tänker att vi alla i det här rummet vet, men som är väl värt att säga, att de här möjligheterna som är kopplade till välfärdsstatligt stöd, de har ju också ekonomiska ramar. Det spelar roll hur statliga och kommunala budgetar och regionala budgetar är utformade och vilken politisk vilja som finns i den utformningen. Och det spelar direkt roll för enskilda individer som är beroende av de här välfärdsstatliga insatserna. Och det är ju också så att min forskning visar att vi befinner oss i en åtstramningspolitisk fas riktat just till välfärdsstatligt stöd till den här gruppen på olika sätt. Och det är ju inte någonting som har avtagit. Och det är ju ofta frågor som blir väldigt kan bli viktiga i olika valdebatter eller så där, segla upp på en slags politisk dagordning på olika sätt och sen försvinna lite. Det händer andra grejer, både nationellt och globalt, som gör att det kan vara svårt att hålla de här frågorna så i opinionen. Men jag tänker också att det är viktigt att säga att under den här åtstramningspolitiken som har varit då, eller är, det beror lite på hur man räknar. Man brukar tänka att ungefär 2007-2009 så sker det olika statliga förändringar då hos Försäkringskassan. Man får nya direktiv och man får nya bedömningsgrunder och så vidare. Och sen så gör det att det är många personer som faller utanför den statliga assistansen, och det får sedan konsekvenser då på kommunal nivå. Vi har ju också på senare tid sett att i synnerhet personer med synnedsättning har svårt att få sina rättigheter tillgodosedda i den kommunala byråkratin enligt LSS till exempel, eller vad gäller rätten till färdtjänst. Så. Och det har inte egentligen spelat jättestor roll vilken politisk färg som sittande regering har haft under den här åtstramningspolitiken. Utan den har också blivit en slags politisk vardag att vi behandlar de här frågorna på det här sättet. Med detta sagt så tänker jag att jag ska komma in på några särskilt viktiga punkter som finns just i Tidöavtalet eller i den förda politiken och förslag till politisk styrning som vi ser nu, som gör att det här blir extra viktigt. Så. Och det jag tänker också är viktigt att tänka på just när man tänker rätten till välfärdsstatligt stöd, det är ju också att den politiska styrningen är sammankopplad med en juridisk och byråkratisk förskjutning. Att vi ser ju till exempel att olika regleringsbrev till Försäkringskassan mynnar ut i förändrade byråkratiska bedömningar. Och sen så när man då som individ överklagar de här besluten och det hamnar på en juridisk nivå, så sker också en juridisk förskjutning där man från domstolshåll då dömer till myndighetens fördel och också ändrar olika tolkningar av till exempel de grundläggande behoven genom att då komma med juridiska beslut om hur de här definitionerna ska tolkas och så vidare. Så, och jag tänkte innan jag kom hit idag att jag gjorde en läsning av Tidöavtalet som etnolog, men också intresserad av hur man beskriver olika samhällsfenomen eller vad pratar man om som har att göra med de här frågorna i Tidöavtalet. Och där pratar man ju
lite grann om välfärdsstatligt stöd, inte jättemycket då i jämförelse med till exempel migrationspolitik eller andra frågor som man tycker är viktigare. Så. Det tänker jag att man ser beroende på liksom vilket utrymme de här frågorna får just i skrift. Man pratar bland annat om ett statligt huvudansvar för personlig assistans. Man pratar om en ny myndighet också som ska bekämpa välfärdsbrottslighet. Men jag tänker att man kan också läsa in mycket av vad man då tänker om välfärdsstatligt stöd eller vem som ska ha tillgång till det när man tittar på de här begränsade välfärdsstatliga förmånerna då som man föreslår för personer som inte är medborgare i Sverige. Och där ingår ju assistansersättning och merkostnadsersättning och omvårdnadsbidrag. Så det man tänker sig då i migrationspolitiken, att man vill göra olika typer av förändringar, det får ju också genomslag när det gäller välfärdsstatligt stöd. Och jag tänker också att det är intressant att titta på då vad man pratar om, men också politiker, också vad man inte pratar om, tänker jag. Genom att lägga mycket fokus då på i synnerhet migrationspolitik och asylfrågor, så lämnar man ju ett öppet utrymme för de här välfärdsstatliga frågorna eller personer med funktionsnedsättningslivsvillkor, där det också är talande att man inte säger något, tänker jag, eller inte uttrycker en tydlig vilja. Och jag har också, man följer med då i det politiska läget, så kan man ju också få en känsla för vilken slags politik man tänker att man ska bedriva eller som man redan bedriver. Och där tänker jag att det är viktigt att också som tänka på att Tidöavtalet är ett skriftligt dokument, och sen finns det andra politiska beslut som man ägnar sig åt löpande, så, eller den politik man de facto tänker att man ska bedriva. Och där är det ju talande att man till exempel ger minskade resurser då till välfärdssektorn som helhet. Och man pratar till exempel inte om någon höjning för schablonen för personlig assistans. Det gör ju också att löneutvecklingen för de som är personliga assistenter blir svår, tänker jag. Det blir svårt till slut att bedriva insatser med god kvalitet om man inte har tillräckligt med ekonomiska resurser. Det finns heller inga ansatser, tänker jag, att förändra det byråkratiska eller juridiska läget kring de här stödreformerna. Och den byråkratiska juridiska förskjutning som vi har sett är också något som man inte pratar om så mycket eller har några tydliga visioner kring. Och då tänkte jag att jag skulle gå vidare. Det här knyter kanske också an till vad Marie sa tidigare om följdverkningar av brist på olika typer av stöd. Och i min avhandling, men framförallt kanske i senare arbetet som jag har gjort, så har jag tänkt mycket på bristen på välfärdsstatligt stöd som ett demokratiproblem. För det tänker jag att det är det överhuvudtaget, att den som inte har rätt till stödinsatser som ger delaktighet i det samhälle man lever, den kan inte heller verka på lika villkor i demokratiska processer, eller den kan inte ha då de facto liknande demokratiska rättigheter som andra i samhället. Men jag tänker att de här förskjutningarna blir också ett demokratiproblem för den funktionshinderpolitiska rörelsen, både för den enskilda individen men också för rörelsens arbete då. För jag tänker att bristande välfärdsstatligt stöd begränsar personer med normbrytande funktionalitetsmöjligheter att vara självständiga i sina vardagsliv och att ha handlingsutrymme i sina vardagsliv. Och om väldigt mycket av den funktionshinderpolitiska kampen eller den enskilda individens ork och möjligheter riktas mot att bara tillgodose de vardagliga livsvillkoren och tillgodose då de egna behoven för grundläggande behov, men också tillgodose kanske rätten till färdtjänst eller andra stöd, så begränsar ju det absolut möjligheten att engagera sig intressepolitiskt, att delta i annan politisk verksamhet som inte
har specifikt med funktionshinderpolitik att göra och att ta tillvara då sina medborgerliga och mänskliga rättigheter. Och jag tänker att bristande välfärdsstatligt stöd också är effektivt för att det riktar den funktionshinderpolitiska rörelsens resurser mot den här typen av frågor då i lobbyarbete och annat. Så att jag tänker också att man på ett effektivt sätt minskar eller tystar den här stora och ofta ganska heterogena gruppen som personer med normbrytande funktionalitet utgör då rent intressepolitiskt eller demokratiskt. Eftersom mycket av den både den individuella och den intressepolitiska kampen går till att tillgodose att individer får rätt till välfärdsstatligt stöd. Och en annan viktig del i det här som jag tänker att kanske inte tidavtalet i sig, men den politiska debatten som förs av de här Tidöpartierna och kanske i synnerhet hos Sverigedemokraterna. Det handlar också om hot mot civilsamhället som demokratisk struktur. Det tänker jag också är viktigt att ta med här. Det har kanske inte egentligen med välfärdsstatligt stöd konkret att göra, men jag tänker att den funktionshinderpolitiska rörelsen då i sin kamp för tillgänglighet och välfärdsstatligt stöd också ingår i en kontext med andra civilsamhälleliga organisationer. Jag tänker också på bristen på välfärdsstatligt stöd som det här demokratiproblemet, eller att man tydligt riktar, man är tvungen att ta strid för basala rättigheter i sin vardag, också minskar möjligheten till samverkan såklart mellan den funktionshinderpolitiska rörelsen och andra typer av civilsamhälleliga organ eller organisationer. Och jag tänker att den förda debatten då är ju kritisk mot civilsamhällets roll. Man har också från Sverigedemokraternas sida, i synnerhet Björn Söder, då, uttalat rena hot mot den här föreställningen om mänskliga rättigheter eller vilken roll civilsamhället kommer att spela i framtiden. Och det har man ju gjort till exempel mot hbtq-rörelsen. Men också mot själva idén om vad civilsamhället ska vara. Och här tänker jag också att det är viktigt att tänka intersektionellt. Alltså att tänka att den person som engagerar sig i den funktionshinderpolitiska rörelsen eller lever med en funktionsnedsättning också såklart kan ingå i andra identitetskategorier. Men det är också, tänker jag, viktigt att tänka att det finns en möjlighet till att solidarisera sig mellan olika civilsamhälleliga organisationer och intressepolitiska frågor. Och att ett hot som riktar sig mot en annan del av rättighetskampen på olika sätt också drabbar den funktionshinderpolitiska rörelsen. Och jag tänker i synnerhet på då att de senaste dagarnas nyheter om att man också kraftigt vill minska statligt stöd till studieförbunden. Det tänker jag är en viktig fråga för den funktionshinderpolitiska rörelsen framåt och för dess arbete. Jag tänker att man ofta har täta samarbeten mellan den funktionshinderpolitiska rörelsen och studieförbunden för att till exempel bedriva påverkansarbete eller bedriva olika typer av projekt då för att öka möjligheten till mänskliga och medborgerliga rättigheter. Och jag ska också prata lite kort om ett fenomen som jag har sett i min forskning då i de här intervjuerna om hur personer med normbrytande funktionalitetslivsvillkor ser ut i Sverige idag och hur de har sett ut historiskt, som handlar om en växande diskrepans eller skillnad mellan hur vad olika lagtexter säger eller vad olika konventioner som Sverige har ratificerat säger om mänskliga och demokratiska rättigheter för den här gruppen och den juridiska och byråkratiska verklighet som vi befinner oss i. Att det finns ett ständigt ökande mellanrum mellan till exempel praxis och byråkratisk och juridisk tillämpning när man tittar på stöd enligt LSS och mellan då funktionsrättskonventionen UNCRPD, men också barnkonventionen som är svensk lag nu och
och EU-konventionen. Och här tänker jag att det här utrymmet kommer också växa med de här tänkta införda politiska reformerna och med den politiska vilja som finns. Och jag tänker att det här är ju ingenting som den funktionshinderpolitiska rörelsen inte jobbar med. Jag tänker att det här är liksom en slags huvudfråga att visa på att de här ramarna finns i UNCRPD till exempel eller i barnkonventionen. Också här ser beslut och praxis ut i vardagen. Så här drabbar det enskilda individer. Jag tänker att det är liksom viktigt att ha med sig att det finns ju saker. Det finns ju de här större internationella eller så ramarna som sätter villkoren också. Men att utrymmet däremellan ökar och att det är också ett slags demokratiproblem, tänker jag, eller ett påverkanspolitisk svårighet att uppmärksamma att det här sker på det här ganska strukturella och liksom utbredda sättet, samtidigt som det såklart där kan leda till oerhörda tragedier i enskilda personers liv att inte få rätt till stöd. Så jag tänker att jag avslutningsvis bara ska säga några korta punkter utifrån vad jag tänker att jag har kunnat bidra med idag. Jag tänker att det är viktigt att tänka på att politik är både vad man pratar om och vad man inte pratar om. Att bristen på att olika frågor får befinna sig på liksom en rikspolitisk nivå är också ett tydligt tecken på att man inte tänker att det här är relevanta frågor eller att man inte tänker att man sysslar med den typen av politik. Och så tänker jag att funktionshinderpolitiska frågor ofta tyvärr får en slags lite bakomliggande roll. Och jag tänker att vi absolut i Tidöavtalet och i den förda politiken ser förslag och reformer som kommer att få negativ effekt på personer med normbrytande funktionalitetslivsvillkor i förhållande till välfärdsstatligt stöd. Och det handlar ju också om underfinansiering, tänker jag. Och att utrymmet att handla då i vardagen och att påverka det samhälle man lever i, det begränsas både direkt och indirekt. Att jag kan bli begränsad som person i vilka saker jag kan utföra i vardagen. Men jag begränsas ju också indirekt genom att inte kanske komma i fråga för stöd överhuvudtaget. Eller inte våga utsätta mig för de här typen av bedömningar. För risk att inte få då det stöd som jag behöver. Så, tack för mig. Jag tänker att jag håller mig så där inom tiden och lämnar över till nästa person. Tack så jättemycket, Kristina. Du håller dig prick inom tiden. Mycket snyggt jobbat. Och tack så jättemycket för de här otroligt insiktsfulla tankarna du har delat med dig av. Jag har lärt mig jättemycket och fått många bra påminnelser till vidare arbete. Och det är också mycket det vi vill komma härifrån med idag. Så att, tack så jättemycket, Kristin. Du har helt rätt. Nu ska vi gå vidare till nästa lilla övning innan det blir första pausen. Vi nämnde ju i början att vi skulle ha olika chattövningar just för att få in era tankar, inspel från er som lyssnar. Så att klicka upp chatten alla ni som lyssnar, så skulle vi jättegärna vilja att ni kort svarade på frågan om vad är det viktigaste ni har tagit med er från idag hittills? Var det någon särskild insikt, någon särskild fakta, någon särskild det här tar jag med mig, det här kan jag göra någonting annorlunda med. Vad är det liksom viktigaste hittills som ni har tagit med er? Och då tänker ni att ni jättegärna får skriva i chatten. Och vi kommer ju kunna samla ihop alla dessa viktiga inspel och skicka ut i efterhand så att vi kan förvalta allt det kloka som vi kommer fram till här idag. Så att vi tycker att det är otroligt spännande att lyssna på alla som är liksom inbjudna för att tala, men även ni som lyssnar sitter ju på jättemycket spännande och intressant kompetens och tankar och perspektiv. Här ser vi till exempel att stärka det tvärsektoriella samarbetet i regionerna. Jätteintressant. Att Tidöavtalet att tänka kring Tidöavtalet på olika sätt.
politiken är både det vi pratar om och det vi inte pratar om. Citat Kristin Bylund då från Mari. Verkligen jättespännande tankar att ta med sig, för det kan man ju göra mycket med. Ja, det är också väldigt tänkvärt, tänker jag, att det handlar både om det på personliga planet och det övergripande planet. Alltså att vi har dels den enskilda och sen så har vi möjlighet att lyfta det till en ur funktionsrättsperspektiv med stöd av de internationella lagar som finns. Jätteintressant. Tidigavtalet ger kraftigt negativa konsekvenser specifikt för personer som redan har sämre möjligheter. Mm. Ja, verkligen. Utmärkta sammanfattningar av hur de olika områdena i tidavtalet hänger ihop. Ja, det är lätt att läsa olika kategorier, men mycket av det är ju en röd tråd som går igenom hela. Och där kan man ju verkligen fånga upp olika nyanser helt enkelt. Samma här att tidavtalet innebär begränsningar i utnyttjandet av tolktjänster och att individen själv ska stå för kostnaden. Det är en stor begränsning till exempel. Ja. Sen tänker jag någonting som är verkligen tänkvärt, det är ju det när man inte kan delta i den demokratiska processen. Man blir utesluten ur det demokratiska samtalet faktiskt. Ja. Så bekymmersamt är det, men det som känns positivt är väl att vi är uppmärksamma, vi är tidigt uppmärksamma och förhoppningsvis så kan vi tillsammans göra skillnad. Ja, verkligen. Brytande med rättigheter påverkar möjligheten att delta i det demokratiska samtalet. Ja, precis. Så. Det är ju en stor utmaning för oss som samhälle. Vad händer när vi tappar så många röster och krafter som vi gör när vi tappar en hel grupp? Det är farligt att tänka, verkligen. Och det är jätteintressant att se här vad ni har tagit med er in från de här första två föreläsningarna. Fortsätt skriva och ni får jättegärna använda chatten med att skriva era kommentarer såklart löpande. Vi har ju specifika chatttillfällen just för att fånga upp er, men det kommer säkert spännande tankar löpande under dagen och vi kommer ju som sagt kunna samla in dem och skicka ut i efterhand så att vi alla kan komma ihåg och inspireras och göra skillnad även efter idag. Och med det sagt så ska vi nu ta en paus. Yep. Och vi ses igen, klockan är nu 10. Vi tar 10 minuters paus. Ja. Och vi försöker vara noga med tiden. Men lämna inte mötet utan att stanna kvar i mötet så blir det enklare att komma in igen. Hoppa, vi ses 10 över. Mm. Och med det vill jag hälsa er alla hjärtligt välkomna, för nu är klockan 10:10. Och då är det så att vi vill välkomna, nu ska vi se om hon är med här. Vi vill välkomna Jenny Nguyen från Civil Rights Defenders. Jag hoppas att du, ja men där är du, välkommen. Jag har lite svårt att uttala ditt namn, du får säga det själv så småningom igen. Civil Rights Defenders är ju en människorättsorganisation som framförallt arbetar med att försvara medborgerliga och politiska rättigheter. Jenny kommer idag att föreläsa om påverkan på vår demokrati utifrån dagens tema. Vi har ju berört det lite grann i föregående anförande, men det ska bli intressant att höra dina reflektioner. Och Jenny, du ska veta en sak, och det är i den mån du vill dela bilder så måste du syntolka dem genom att läsa upp vad som står så att alla kan ta del av det. Och med det hälsar jag dig hjärtligt välkommen, Jenny. Nu är ord och bild din. Varsågod. Tack så jättemycket. Och tack för inbjudan också såklart. Mitt namn är då Jenny Nguyen och jag arbetar som jurist på Civil Rights Defenders. Jag har ansvar för vårt arbete inom migrations- och kriminalpolitik, men även bredare i vårt generella påverkansarbete i Sverige. Särskilt då med fokus på tidavtalet. Och under förra året så bevakade jag det svenska valet ur ett rättighetsperspektiv och koordinerade då vår så kallade tidagranskning där vi på Civil Rights Defenders utifrån områdena rättssäkerhet,
kriminalpolitik och migrationspolitik granskade Tidöavtalets effekter på mänskliga rättigheter men också på samhället i stort. Och jag ska ju då försöka redogöra för Tidöavtalets potentiella effekter på vår demokrati. Och jag tänkte börja med att klarlägga Civil Rights Defenders utgångspunkter. Vi arbetar i stort sett över hela världen och av det arbetet och av generella historiska lärdomar så vet vi att demokrati handlar inte bara om att rösta med några års mellanrum. Vi vet att det är ett begrepp som kan fyllas med olika betydelser samt tjäna olika syften i olika sammanhang, vilket inte minst är tydligt i vår samtid. Civil Rights Defenders arbetar utifrån en övertygelse om att en demokrati också måste innebära en grundläggande respekt för mänskliga rättigheter, så som de stadgas av våra internationella åtaganden, men också genom en förståelse av vilka värden som mänskliga rättigheter ska tjäna, varför de kom till, vad de skyddar och vilka justeringar vi gör allt eftersom tiden går och vi får en skarpare analys helt enkelt. Vad innebär det här i relation till Tidöavtalet? Så i vår analys så bestämde vi oss för att inkorporera olika verktyg för att kunna göra en mer övergripande analys av Tidöavtalet. Så det första benet var en kortfattad rättighetsanalys av då främst kriminalpolitiken och migrationspolitiken. Tidöavtalet innehåller som ni vet väldigt få detaljer och är ju inte faktiska lagförslag, men vi såg redan vid den tidpunkten att det finns både praktiska och juridiska hinder. Vi såg vissa hänvisningar till mänskliga rättigheter men på ett sätt som var väldigt motstridigt och som stod i stark kontrast mot vissa av de här förslagen. Och vi såg också en väldigt stor brist på proportionalitet. Alltså om man säger att syftet är att bekämpa brott så tyckte vi inte att de förslagen som kom i Tidöavtalet var proportionella i relation till det. Ett annat ben vi också körde på var en konstitutionell analys kring samarbetspartiernas konstellation. Vi ansåg och vi anser fortfarande att Sverigedemokraternas roll som samarbetsparti, men inte en formell del av regeringen, försvårar för transparens och ansvarsutkrävande gentemot makthavarna, vilket är ju ett av grundfundamenten i en demokrati med fria val. Vi tycker det här var särskilt oroväckande med tanke på att stora delar av Tidöavtalet är också direkt hämtade från Sverigedemokraternas politik. Även om övriga partier också har gått in på det spåret under de senaste åren. Och sen slutligen det sista benet vi också använde i vår granskning var en samhällelig analys som gick bortom det strikt skrivna ordet och det strikt juridiska. Och istället fokuserade på att sätta Tidöavtalet i ett bredare sammanhang. Det är också i den här delen som vi pratar om demokrati i en större bemärkelse. Eftersom vi helt enkelt ser Tidöavtalet som ett sätt att försöka forma om samhället i stort. Och det vi då såg när det gäller Tidöavtalets potentiella effekter på vår demokrati är att Tidöavtalets användning av demokrati är ett tydligt sätt att skilja mellan de som tillhör och de som inte anses tillhöra. Det har ju på olika sätt alltid varit så när det gäller demokrati. Men vi ser att med Tidöavtalet så skapas det ännu tydligare skiktningar i samhället. Både inuti gruppen som anses tillhöra, men särskilt mot dem som inte anses tillhöra allt. Ett tydligt exempel på det här är sammanflätningen av kriminal- och migrationspolitiken. I Tidöavtalet så pratar man blandar ihop gränsöverskridande brottsbekämpning med irreguljär migration. Men man pratar också om att utvisning alltid ska prövas när någon utan svensk medborgarskap begår ett brott.
ett brott. Så skiktningen innebär att man skapar en samhällelig pyramid där etniska svenskar med medborgarskap står på toppen och personer som lever i papperslöshet och personer som begår brott utan medborgarskap förpassas till botten med minimala rättigheter som också krymper genom Tidöavtalet. Vi ser också skapandet och förskjutningen av narrativ, särskilt när det gäller kriminalitet, att det individualiseras och det förebyggande arbetet för att se till att brott inte sker är inte längre ett samhälleligt ansvar. Responsen till brottslighet är istället bara ökad repression, höjda straff till exempel, men också utökade befogenheter till brottsbekämpande myndigheter. Vi ser att i de här delarna så använder regeringsföreträdarna också väldigt vaga formuleringar. Där vi ser en risk för att det kommer skapa godtyckligt breda lagstiftningar som kan slå väldigt brett. Ett exempel här är förslaget om preventiva tvångsmedel som precis röstas igenom. Det vill säga att man ska kunna avlyssna personer utan brottsmisstanke. Poängen med den här var ju att gå emot gängkriminella, men vi ser också att det kan öppnas för att användas mot till exempel klimatrörelsen. Och vi ser även en skuldbeläggning av personer som rasifieras och personer som har migrationsbakgrund. Att migrera i sig självt anses vara brottsligt trots att det är Sveriges och EUs politik som är källan till dess kriminalisering. Vi ser att allt färre anses vara skyddsvärda och därmed också trovärdiga. Sammanfattningsvis ser vi alltså risken för institutionaliserad särbehandling av icke önskvärda grupper, inte minst genom förslag som visitationszoner som särskilt kommer drabba den rasifierade arbetarklassen i förorterna, men också genom att villkora tillgången till välfärdssamhället. Och vår sammanfattande kommentar och det vi har varit mest oroliga över när det gäller Tidöavtalets effekter på demokratin är att det är också ett försök att involvera allt större delar av samhället i att tillämpa den här nya politiken. Ett väldigt tydligt exempel på det här är angiverilagen, där det inte bara handlar om att vissa, till exempel brottsbekämpande myndigheter eller Migrationsverket, ska vara del av att se till att den här politiken blir verklighet, utan även samhället i stort. Och det kommer att hämma demokratin genom att göra att vi förlorar tilliten inte bara till varandra men också till samhället i stort. Tack för mig. Tack så jättemycket för detta, Jenny. Det var verkligen mycket, alltså det var väldigt tydligt och det var verkligen insikter i hur man kan se på Tidöavtalet på ett sätt som ju absolut gör att, att den här hearingen om inte annat känns väldigt aktuell. Och jag är jätteglad att du har kunnat vara med här och dela med dig av de här tankarna och era analyser. Tackar verkligen jättemycket för det, Jenny. Sen såg vi att i chatten, vi tänkte vi skulle fortsätta i chatten. Och då kan du ju gå in och titta där allihopa. Och jag hoppas att du stannar kvar då, Jenny, ifall det är någonting som du vill kommentera. Därför att där var det bland annat en länk till barnkonventionen som ju är lag i Sverige, FNs barnkonvention. Så att vi har väldigt mycket internationellt och även EU-support vad gäller lagstiftning. Och det tänker jag är viktigt att vi uppmärksammar. Och det var ju du inne på också. Att det är faktiskt så att det finns vägar för oss att jobba framåt med de här frågorna. Det gäller ju att man inte känner sig knockad. Utan att man faktiskt tar tag i, uppmärksammar, sammanställer och jobbar tillsammans. För att det inte ska bli verklighet i värsta scenariot som man kan frukta.
Ja, verkligen. Och jag tänker att det vore intressant det här apropå att titta utifrån olika typer av sätt att vara, att jobba tillsammans på olika sätt, så skulle vi vilja gå in på kanske nästa köttövning då. Ja, det var så jag tänkte. Att vi prövar in och vi kopplar upp och så vi kan se chatten också. Ja, men precis. Det kommer vi göra här nu. Och Jenny, du är med så mycket du vill, men tack alltså jättemycket för din medverkan. Då skulle vi jättegärna vilja att ni som lyssnar återigen klickar upp chatten. Det vi är nyfikna på nu är helt enkelt hur man kan ta sig an att arbeta tillsammans på olika sätt. Vad kan vi tillsammans göra för att vara en del av lösningen kring att stärka rättigheter? Nu när vi ser att det finns vågor som gör att de här rättigheterna går till attack lite. Vad kan vi göra som organisationer eller som individer för att vara en del av lösningen? Ni får jättegärna spåna kring detta i chatten. Vi ser också att det har dykt upp en länk här i chatten till exempel Tidögranskningen, vilket är en intressant analys då kopplat till detta. Så det finns läsning där också att ta del av och hoppas såklart att ni kommer liksom kunna kika in mer på det här när vi skickar ut alla länkar och sånt också i efterhand såklart. Men som sagt, hur kan vi tillsammans arbeta för att stärka rättigheter? Det får ni jättegärna skriva om i chatten helt enkelt. Och vi tänker att sånt kan ju vara både högt och lågt. Vare sig som organisation eller om man är privatperson. Finns det olika sätt man kan ta ställning till exempel för saker eller olika metoder som man kan använda för att verka när det kommer till att stärka rättigheter brett. Och det kan ju både vara lokal nivå eller nationell nivå. Det finns så många olika sätt som man kan arbeta för att driva på förändring helt enkelt. Det blir ju intressant också i slutet av när alla föreläsningar är klara. Vi har ju Mikael Williams också alldeles strax. Men vi kommer ju sen under paneldiskussionen att ta upp de här frågorna till lösningar. Hur kan vi jobba vidare kan man väl sammanfatta det med. Här är det kunskapsbygga gemensamt, precis. Sprida befintlig kunskap och forskning. Bottna i svenska konventionsåtaganden. Och här ser vi igen hur vi går tillbaka till vilka konventioner finns internationellt, vilka EU-lagar är vi skyldiga att följa så att vi läser på och vet vad vi talar om. Mm. Och sen ska vi se, Linnea har skrivit, en förhoppning är att kommunerna får möjlighet att själva forma verksamheter och riktlinjer som kan vara en hjälp till målgruppen. Jätteintressant. Och även det här att skriva gemensamma skarpa debattartiklar om konsekvenserna av Tidöavtalets effekter. Till exempel att skriva mycket tydligt, speciellt senaste föredraget, och vilka effekter det här är. Och det är ju jättebra sätt att komma samman också över organisationsgränser såklart. Att man hjälps åt med att liksom addera olika perspektiv på frågan. Ungefär som vi gör här idag, fast i skriftform. Jätteeffektivt medel för att nå ut. Sen är det ju så, det är ganska intressant om man lyssnar på olika former av debatter, så är det ju så att om det blir ett starkt civilsamhälle som ställer sig upp som en enad front, så är ju politiker oerhört känsliga för detta. Man tar inte upp klimatfrågor om de inte ligger på den allmänna intresset, utan nu är det brottsligheten som ligger på som första fråga. Ett tag var det skolan, ibland så kopplar man in LSS, men det blir väldigt korta inspel. Och där tror jag det är väldigt viktigt, ett starkt och enat civilsamhälle som trycker på. Det är precis det handlar om. Och där tror jag vi har hittills varit väldigt dåliga på att se att man inte bara är migrant eller inte bara är funktionsnedsatt, därför att man tillhör olika, alltså det här med intersektionalitet som åtminstone för mig har blivit väldigt tydligt. Vi är väldigt benägna att säga vi som befinner oss här, vi som är funktionsnedsatta eller funktionsvarierade och de andra.
Alltså det är väldigt viktigt att vi ser att viet är mycket större och omfattar många, många fler än man i förstone kan komma att tänka på. Så kan man säga. Sen ska vi se. Emma har skrivit, hjälpas åt att bevaka alla små förskjutningar. Just det. Språkliga förskjutningar. Lagförslag. Nu ska vi se. Och utredningar som handlar om att inskränka rättigheter. Och sen har Monica ifrån Funktionsrätt Sverige, tror jag, Monica Klassén, tänker att vi behöver sprida befintliga analyser och fortsätta att driva på även internt för förståelse av den här frågan. Denna debattartikel skrev Funktionsrätt Sverige precis i våras inför Almedalsveckan, och den är jättebra och kan verkligen rekommenderas. Och det är redan 3 tummar upp för den, så vi tackar för det. Och Gertrud skriver, igen, igen och igen ställa frågor om hur beslut har prövats i förhållande till barnkonventionen. Ja, det är jättebra att kunna bevaka till exempel vilka förslag läggs politiskt och se hur de har fångats upp på olika sätt för att se vilka strömningar sker här och också kunna vara med i debatten när någonting händer. För ibland är det ju så att saker och ting sker i kommunfullmäktige eller regionfullmäktige som också har stor inverkan på våra medborgerliga rättigheter. Och att också hålla koll på vilka motioner som läggs där och hur det debatteras när det är fullmäktige. På så sätt har man ju också en chans att komma in ganska snabbt i en fråga, för sånt sker annars kanske lite i skymundan. Det är ju inte alla som har den och kollar live till exempel, så som vi kanske gör här ibland, för att vi jobbar med frågan väldigt konkret. Så att, och jättebra poäng här som Kristina säger, att inte glömma allt som inte sägs. Det finns ju väldigt mycket som perspektiv, väldigt många perspektiv som är viktiga att ta med sig, som när man är en organisation med väldigt bra spetskunskap kring någonting har en fantastisk möjlighet att kunna uppmärksamma andra på när man ser någonting själv. Vi skriver också debattartiklar till exempel, håller på att jobba på en jätteintressant rapport som kommer komma nu i december om digitalt innanförskap. Och sådana saker är också viktiga för att jobba enhetligt och tillsammans. Och att också sprida varandras genom gemenskap och gemensamma åtaganden eller projekt till exempel. Jag kommer osökt att tänka på, jag har en ogräsbekämpare i form av en, vad ska jag säga, gasdriven eldslåga. Man trycker på den och så ska man rikta den här eldslågan mot ogräset så att det brinner upp. Och det är den där gaslågan som vi måste tillsammans hålla vid liv och fortsätta att söka felen, söka tendensen till. När det kommer upp ett ogräs så måste vi vara väldigt snabba på den pucken. Och vi måste också se att det har betydelse det vi gör. Vi får inte ge upp. Precis. Och med det sagt, varmt välkommen till dig Mikael. Här har vi då vår 4:e föreläsare för idag. Och det är otroligt. Det är väldigt spännande att lyssna på dig från Flyktinggruppernas riksråd, en organisation som har varit med ett bra tag nu och som kommer ha många spännande analyser, tänker vi. Tack så jättemycket för att du är här, Mikael. Skärmen är din. Men först vill jag tacka så mycket för inbjudan till det här viktiga genomgången av avtalets effekter på funktionsrättspersoner och även med migranter i det sammanhanget. Och FAR är en liten organisation. Vi har inte något kontor, vi har bara en halvtidskoordinator. Men vi har funnits nu i snart 35 år och kämpar i första hand då för rätten till asyl. Och vi har frivilliga och volontärer i stort som stödjer oss i det här arbetet. Vi är en paraplyorganisation, så det innebär att andra föreningar är medlemmar hos oss, exempelvis RFSL, men det finns många fler. Och vi vill att den svenska asyl- och flyktingpolitiken ska präglas av humanitet, solidaritet och rättssäkerhet. Och för att Sverige ska följa internationella konventioner till skydd för mänskliga rättigheter.
Så vårt syfte ligger i linje med det som redan har sagts utom alla utomordentliga föreläsningar som vi redan har tagit del av. Är det jag som flyttar på bilden? Jo, det är det. Ja. Och på FARs hemsida då, som är www.far.se, så har vi en särskild flik nu som handlar om Tidöavtalet och dess påverkan på olika områden. Och i FAR så försöker vi nå ut på olika sätt med webbsidan. Sen har vi en PDF-fil, goda råd till de som söker asyl, som innehåller också delar om utsatta grupper och även hänvisningar till organisationer som kan stödja människor utifrån sin egen situation. Vi ger också ut en tidskrift som heter Artikel 14 varje år sedan 1990, och den tar upp många olika aktuella aspekter och bjuder in asylsökande och andra till att skriva både dikter och redovisningar ifrån verkligheten, och även akademiker. Facebook och Instagram finns vi med på också, och sen har vi telefonrådgivning, och det är genom det som vi kommer i närkontakt med utsatta personer i olika lägen i asylprocessen. När i vår tidiga avtalsanalys så har vi följande rubriker: asylprocedur och rättssäkerhet, vad är det som kan förändras där? Humanitära skäl, finns de kvar? Frågetecken. Boende och bidrag för asylsökande, där måste man påpeka än en gång att asylsökandes ersättning har inte höjts sedan 1994. Och det är ungefär 30-35% förändring i köpkraft i det. Så de asylsökande är de som verkligen har det svårt generellt sett att få mat till dagen och att kunna förflytta sig eller köpa nödvändiga saker. Vi tar upp också familjesplittring och återförening, villkoren för arbetstillstånd, där bägge två kommer det nya förändringar som försvårar. Vi resonerar kring tillfälliga och permanenta tillstånd, än så länge permanenta kvar, men som tidigare talare har sagt att det undersöks huruvida man kan ta bort dem helt och hållet. Och vilka rättigheter har man med uppehållstillstånd då, inte bara som asylsökande, för det är också viktigt att bevaka, för de ifrågasätts mer och mer. Frågan om svensk medborgarskap är ju central i Tidöavtalet, och även kontroller, angiveri och utvisningar. Biståndspolitiken hänvisas det till också som ett instrument att reglera migration. Och som Jenny sa så finns det mycket om brott och bristande vandel som kan ifrågasättas ur rättssäkerhetssynpunkt och ur effektivitet. Och det är inte tillräckligt med att man vill minska invandringen, utan man vill återkalla redan givna tillstånd. Och utöver det uppmuntra de som redan är bofasta här, kanske svenska medborgare, att fundera på att återvandra. Så det här är en frontal attack mot grundläggande mänskliga rättigheter och mot den starka humanitära tradition som har präglat svensk migrationspolitik, åtminstone fram till 2015. Och när jag känner mig som mest ledsen så tänker jag att det här dokumentet kan kallas för fyra nyanser av brunt. Och det gäller mänskliga rättigheter och hur de betraktas, och betraktelsesätten som Jenny har fört fram, den är ju ganska dyster för grundläggande värderingar. Men hoppet är inte ute, som ni har redan antytt, och det ska jag också försöka att lyfta fram. När vi har allmän kritik mot avtalet så är det att flera kommer att hållas utanför, och många vill att integration ska förbättras och samhället ska bli mer inkluderande. Men trots dessa önskemål så är det en serie förslag för att ytterligare skärpa den flyktingpolitik som redan är skärpt sedan 2015, och ytterligare inskränka de rättigheter som redan är inskränkta. Vi har pratat i olika sammanhang om mänskliga rättigheter som en yttersta ramen för den samhällsbygge som Sverige har varit med om under
50-60 år. Och nu ser vi många förslag som är repressiva. En del av konsekvenserna för asylsökande, inklusive då funktionshindrade. Alla ska bo i transitcenter på sikt och de ska om möjligt bekosta mottagandet själva. Och dessa transitcenter riskerar att vara mer förläggningar än det som har präglat mottagningen allra mest nu, att man får bo i lägenhet. Så människor får dela med varandra i större utsträckning. Och det återstår att se om man kan skaffa byggnader av tillräcklig kvalitet som anpassas till människor med funktionshinder. Asylsökandes rättigheter och mottagningsvillkor ska sättas ned till ett minimum. Och minimumnivå för Sverigedemokraterna främst, men även i avtalet, det är EUs miniminivå. De upptäckte nyligen att i EUs miniminivå kan man hålla människor i förvar i 18 månader. I Sverige har vi en gräns på 12 och SD vill ju att vi ska förlänga det till ännu mer och bryta ner människor. Beviskraven för asylsökande för att få skydd, de ska bli högre samtidigt som rätten till tolk och offentligt biträde ska begränsas. Och uppehållstillstånd för att en utvisning inte kan verkställas, så kallad praktiska verkställighetshinder, det ska bara ges om hindret är permanent. Och praktiska verkställighetshinder, de är tillfälliga. Så det innebär att de som inte kan av olika skäl skickas tillbaks eller återvända själva blir kvar i limbo ännu längre. Sen finns det något som heter preskriptionstid och det är den tiden som ska förlöpa innan man kan söka asyl på nytt. Just nu är det 4 år och nu är det en utredning på gång som ska förlänga det till minst 8 år eller ta bort det helt och hållet. Ytterligare konsekvenser. Fler sanktioner och tvångsmedel ska införas för att hindra att människor avviker och kommuner ska förbjudas att hjälpa papperslösa. Nu kan kommunerna hjälpa och det gjorde de i vissa kommuner ensamkommande barn som var helt utanför stödsystemet. Men Tidöavtalet vill göra det olagligt för kommuner att överhuvudtaget lämna något stöd. Anhöriginvandring som har nämnts tidigare begränsas så att färre som fått uppehållstillstånd får återförenas med sin familj. Man har också kommit med redan i lag med en ändring. Människor som får skydd kan få det enligt Genèvekonventionen eller enligt alternativ skyddsbehov. Och tidigare har båda två kunnat söka om familjeåterförening inom 3 månader från beviljande av tillstånd utan att det ställs försörjningskrav. Nu har SD påverkat regeringen så att de har tagit bort den möjligheten för de som får stanna som alternativ skyddsbehövande. Och det är exempelvis människor som flyr undan krig eller flyr undan tortyr. Försörjningskrav för anhöriga skärps och eventuellt används även vid förlängning. Just nu behöver du bara uppfylla försörjningskrav vid första ansökan om familjeåterförening. Men nu vill de att det ska vara återkommande granskningar, vilket innebär att om en människa plötsligt är arbetslös men ändå söker jobb men inte fått det, så kan en familj som har stadgat sig i Sverige skickas ut. Och de som redan har fått skydd då, de ska inte känna sig trygga ens med uppehållstillstånd. Permanenta uppehållstillstånd för skyddsbehövande ska tas bort för alla eller vissa grupper, ligger det i avtalet. Det har inte kommit något lagförslag om det än, men det är 3 år kvar av mandatperioden. Uppehållstillstånd ska återkallas så fort det är möjligt när det ursprungliga skälet inte finns kvar. Detta kan drabba exempelvis ett barn som får återförenas med sin familj under 18 år, men sen när barnet fyller 18 år så har de inte längre enligt svensk bedömning en direkt tillhörighet till familjen. Och då om det inte finns andra grunder så kan barnet utvisas efter att ha bott i Sverige i sammanhangade kanske 4-5 år.
Återkallande av uppehållstillstånd på grund av skyddsbehov ska underlättas med automatisk procedur eller andra åtgärder. Så det ska finnas någon slags databaserad bevakning av om det finns grund för att återkalla. Återvandring, det är när människor redan har uppehållstillstånd och har bott här länge. Det ska stimuleras även bland de som är bosatta. Kraven för att bli medborgare ska höjas och lojalitetsförklaring eller liknande införas. Just nu utreds det om tiden för att kunna vistas i Sverige för att söka medborgarskap ska höjas från 4 eller 5 år till 8 år minst. Och många hinder i de olika stadier för att kunna kvalificera sig för medborgarskap. Tillägg för barnfamiljer ska tas bort i ersättning för nyanlända under etableringen. Just nu kan en ensamstående mor få extra pengar för barn som hon är vårdnadshavare för. Men det vill man ta bort. Och normal ersättning är över 6006 kronor i månaden för en vuxen. Så ni kan tänka er att bidraget kan vara par 3000. Så det är en stor förändring i en redan utsatt ekonomisk situation. Och sen som andra har nämnt, kvalificering ska införas för att ta del av andra rättigheter som invånare i Sverige. Som barnbidrag, föräldrapenning, assistansersättning. Så där går man emot en grundläggande princip som har tillämpats tidigare. Att de rättigheter du har särskilt efter uppehållstillstånd liknar de som alla fastboende har. Men nu ska det graderas. Och sen står det något som jag inte ser där längst ner. Rätten till vården ska begränsas. Ja. Rätten till... Ja, jag såg inte det helt. Rätten till vad? Tolk. Rätten till tolk. Ja, då har många nämnt det, så det är ingenting nytt då. Sen hade Josefin ställt några frågor som jag citerar här. Vilka utmaningar identifierar FARR med den politik som föreslås i Tidöavtalet för personer med funktionsnedsättningar? En av de mest förvånande är sämre möjligheter att bli uttagna som kvotflyktingar. Sverige har tagit kvotflyktingar sedan 50-talet och man har aldrig vägrat att ta emot personer som har funktionshinder. Det snarare har kanske varit det landet som har tagit mest emot de grupperna. Nu föreslås det av nuvarande regering att man ska välja ut personer som är i rätt ålder, arbetsdugliga och har kompetens. Så att det räcker inte med att man har sänkt mottagandet från 5000 per år till 900, utan inom denna 900 så ska en slags selektering ske till nackdel för funktionshindrade. Som vi har hört så kommer det att finnas sämre tillgång till vård av skilda skäl, sämre tillgång till tolk, sämre tillgång till utbildning för att man vill göra SFI obligatoriskt tror jag. Men kanske att man inte tänker på att alla byggnader är anpassade för alla behov. Kostnaden för att ta sig till utbildning har hittills subventionerats. Men exempelvis vad gäller subvention och resekostnader så har man i dagarna tagit bort gratis bussresor för alla ukrainska flyktingar. Vilket försämrar deras möjlighet att ta sig till utbildning. Och sämre möjligheter till familjeåterförening som drabbar många, inklusive funktionshindrade. Och sen har man minskat utrymme i kommande lagstiftning för humanitära skäl. Människor med allvarliga funktionshinder har ibland kunnat få stanna i Sverige i kombination med andra omständigheter. Men genom att man minskar utrymmet från särskilt ömmande omständigheter till synnerligen ömmande omständigheter så utesluts fler. Det ska vara nya krav på att betala en del av kostnaderna och det är fortsatt låg ekonomisk ersättning som jag nämnt tidigare. Det är ökad press på handläggare nu att avgöra ärenden snabbt och det betyder
minskade möjligheterna att hinna utreda asylskälen ordentligt. Första intervjun är den allra viktigaste i asylprocessen. Det som sägs då och det som inte sägs då kan spela en roll för tolkning om man är trovärdig eller om man har tillräckliga skäl. Och människor med funktionshinder kan behöva mer tid kanske att förbereda sig för detta och ha tät kontakt med offentlig biträde. Men pressen på att fatta beslut så snabbt som möjligt kommer i konflikt med de principerna. Och de framtida kollektiva boendeformer kan inskränka möjligheter till individuell anpassning av boende. Just nu upphandlar Migrationsverket lämpliga boenden i närheten av asylprövningsorter. Och då vet vi inte hur stark betydelse det har att tänka på funktionshindrades behov. Och sen en annan fråga som just finns där, vilka risker finns det med att diskutera personer med funktionsnedsättning och personer med migrantstatus som två olika grupper? Och där på större delen av migrationsdelen i Tidöavtalet visar på en människosyn som uppmuntrar till en sämre behandling av migranter jämfört med den bofasta befolkningen. Det finns inget erkännande av mänskliga rättigheters universella anspråk. Och det är något principiellt viktigt i alla konventioner som gäller på det här området, så ska bestämmelser gälla alla och envar i hela världen. Men man bygger upp ett system här där man kan inskränka på dessa rättigheter. Och det är okej i det här avtalet att göra skillnad mellan vi och dem. Funktionsvariationer förekommer i alla samhällen, och i 2019 uppskattades 12 av de 80 miljoner flyktingar på flykt antingen i hemlandet eller utanför hemlandet att ha funktionsvariationer. Så att det är en del utav den skyddsökande gruppen i världen. Och människor kommer till Sverige med olika funktionsvariationer som ibland beaktas och ibland negligeras. Konventionen som gäller på vårt område, då, funktionsrättskonventionen som förkortas på engelska CRPD, den gör inte någon skillnad mellan dessa grupper. Artikel 10 i konventionen handlar om allas rätt till liv och artikel 15 förbud mot tortyr. Och Sverige har redan tillämpat klagomålsproceduren där i ett fall som gällde en afghansk hasar mot Sverige, som kommittén ansåg att Sverige skulle bryta mot konventionen om han utvisades. Så han fick så småningom uppehållstillstånd i Sverige. Och det fallet är intressant att titta närmare på, men nu har jag inte tid att gå in på det. SD och nuvarande regering vill införa kvalificeringskrav för att ta del av välfärdssamhällets förmåner. Och detta kommer att drabba funktionsnedsatta asylsökande och migranter. Men kanske på sikt också, eftersom man testar ibland olika inskränkningar på en mindre del av en befolkning. Och sen kan det generaliseras till att omfatta ännu fler. Nu ska jag skynda på. Vad är det i stort som styr utvecklingen på det här området nu? Det är klart att Tidöavtalet spelar en roll. Den är inte juridiskt bindande, och vi har sett andra avtal mellan partier rasa under mandatperiodens gång. Och ett önskemål som jag har är att detta kanske inte kommer att kunna gälla mandatperioden ut, även om det inte finns några tecken på det nu. Svensk lagstiftning befintlig är en ram för det hela. EUs migrationspakt och hela utvecklingen där spelar och kommer att spela en avgörande roll för vad som är möjligt att genomföra i Tidöavtalets ambitioner. Det finns gränser för EUs lagstiftning och normer. Det som också spelar en roll, det är den allmänna opinionen. Vi är redan inne på en diskussion där om hur man kan påverka det för att rätta till det här paradigmskiftet som genomförs
nu med total okänslighet för konsekvenserna. Och på kort sikt och utgång av olika val är ju parlamentets val nästa år. Det fruktas där från ECRE som en europeisk paraplyorganisation för migrantstödjande föreningar. De befarar att det blir en ytterligare svängning till höger. I Polen och Nederländerna så är migrationsfrågan också en del av valrörelsen. Och sen har vi kriget i Ukraina och allt vad detta kan innebära för krav på plötsliga beslut och stora frågan, kommer människor att kunna återvända eller kommer de att behöva stanna här längre? Alla dessa då har konsekvenser på olika nivåer, men både socioekonomiskt, både socialt och ekonomiskt. Men vad finns det för motvikter? Vi har redan lyft upp internationella konventioner, EU-lagstiftningen som utgår ifrån mänskliga rättigheternas principer, EU-domstolen som rättar till tolkningar av EU-direktiv eller förordningar och kommer ibland med väldigt bra beslut som vidgar effekten av en viss formulering till den sökandes fördel. Vi har också domstolen för mänskliga rättigheter i Strasbourg som överser Europakonventionen och som har fattat viktiga beslut om medicinska skäl när det gäller utvisningshotade personer. Det är en väldigt hög gräns där, men man erkänner i alla fall att man kan inte i vilket läge som helst utvisa personer. Vi har också andra FN-kommittéer, kommittén mot tortyr, där vi i FAR har lyckats driva några fall framgångsrikt under de gångna åren. Och sen har vi funktionsrättskonventionen och MR-kommittén. Och om man kollar där så fälls Sverige ganska ofta i ärenden där det kan finnas en kombination av medicinska skäl och en reell hotbild. Det finns också mycket kunskap och den allmänna opinionen har inte matats med särskilt mycket kunskap i den pågående debatten. Journalister tycker jag är väldigt svaga på att ställa motfrågor, ifrågasätta mycket liksom värderingsretorik får passera opåtalat och normaliserar det onormala. Vi har mycket kunskaper från forskning som säger emot relevansen av vissa politiska förslag, men politiker är inte kända för att ge forskning i alla lägen den ting den borde få. Och vi har på individuell nivå i Sverige att anmäla till JO och JK. Och nu har vi det nya institutet för mänskliga rättigheter som inte tar emot anmälningar. Men där det är väldigt viktigt tycker jag att funktionsrättsrörelsen är representerad där. Vi har inte kollat vem som sitter i referensgruppen, men det vore jättebra att ha en röst där. Sen har vi civilsamhällesorganisationer såväl i Sverige som på europeisk nivå. Och ECRE är en jätteviktig organisation som kollar EU-lagstiftning och sätter igång olika typer av aktioner för att samla frivilliga organisationer för en bättre utveckling av migrationspolitiken. Inom EUs mycket omfattande organisation så har man nu en särskild avdelning som ska stödja medlemsländer i asylprocessen. Den kallas förut för EASO, idag kallas det för EUAA. Och de har utifrån två lag, en direktiv och en för, vad kan man säga, i alla fall mottagandedirektivet och asylprocedursdirektivet. De kräver att man ska ta hänsyn till utsatta personer i dessa processer. Och de har då utvecklat en intressant modell för att kartlägga om människor faller inom en viss grupp av utsatthet. Det behövs också mer detaljerad landinformation om situationen för utsatta grupper. Vi ser att landinformation är väldigt viktig i beslutsfattande, men ibland finns det inga kunskaper om hur går det i Nigeria exempelvis för funktionshindrade barn. Så EUA gjorde en särskild utredning om det
Och deras skrivelser, de är inte juridiskt bindande, men de ska vara vägledande och spela en stor roll i utbildning av nutida och framtida handläggare. Varför gjort? Jag tror att jag hoppar över det eftersom jag kanske har ont om tid. Ja, du har, Michael, så här är det. Tack snälla. Jag tror att du uttalar ditt namn Michael, eller säger du Mikael? Ja, jag säger Michael. Jag är sån här kärlekskraftsinvandrare. Ja, okej. Tack så mycket för din inspel. Du får ju möjlighet att komma in senare också under. Du kommer ju delta i panelsamtalet också. Mm. Då ska vi nämligen ta 10 minuters paus nu, så vi ses igen när klockan är 11:10. Och där. Varmt välkomna tillbaka efter pausen. Vi vill passa på att tacka de tidigare 4 föreläsarna. Det har varit otroligt intressanta inspel från allihopa. Vi har lärt oss jättemycket och vi hoppas att ni också har gjort det. Nu är det ju dags för panelsamtal här, som kommer runda av och snappa upp resten av de här spännande frågorna vi har varit inne på, helt enkelt. Precis, och då är det ju så att vi ska nu gå ifrån 4 nyanser av brunt till 4 nyanser av rosa. Det vill säga, hur kan vi gå vidare? På vilket sätt kan vi som deltar bland annat i det här, i den här hearingen, alla vi? Och hur kan vi skapa nya allianser så att vi tillsammans kan gå vidare och jobba kring de här frågorna? Och då har vi ju fått ett väldigt tydligt budskap, nämligen läs på, undersök och jobba tillsammans. Så kan man sammanfatta föreläsningar. I alla fall kan jag känna att det är viktigt att vi faktiskt har på fötterna, att vi finns argument. Det finns, vi har lagstöd på olika sätt i att fortsätta driva de här frågorna. Och nu är ju tanken då att vi ska ha ett panelsamtal. Det är inte alldeles lätt att ha det på Teams. Men ni som är med i panelen får ju gärna räcka upp en hand om ni vill ha något inspel. Och kanske rent av avbryta någon. Men vi har ett antal frågor som ni i panelen har fått som vi tänkte beröra. Och då tänkte jag börja med att presentera panelen. Och då ser jag att den som kom in först, det var Tina Nomi Södergren ifrån Disabled Refugees Welcome. Välkommen Tina. Och sen har vi Michael Williams ifrån FAR. Och sen har vi Talla Al-Kurdi som är vår hälso- och sjukvårdsregionråd i Region Stockholm. Som vi har träffat ett antal tillfällen också tidigare, som ni vet, inför valet bland annat. Och sist men inte minst Sara, nu ska vi se så jag säger rätt, Sara Bogefeldt Darlin ifrån Röda Korset. Och som vi har förstått så har vi ju lyssnat på de olika perspektiven på Tidöavtalet och på vilket sätt det påverkar oss. Vi har till exempel tydligt identifierat risker kopplat till rätten till hälsa. Beroende på organisation och roll så kan utmaningarna vara olika. Och då tänker vi att ni alla 4 i panelen ska beröra utifrån just era perspektiv hur ni ser på era utmaningar inom er respektive organisation. Och då tänker jag att vi börjar, som jag sa strax före pausen, med Michael Williams ifrån FAR. Varsågod Michael. Ja, tack för ordet. Jag ska försöka hålla mig till frågeställningen. Det här, ja, det är bra. Du är välkommen. Kan man ta del av sen när vi skickar ut det. Då. Jag tror att vi är inne på rätt spår detta. Att vi måste se dels det här cross-sectionality begreppet. Att man måste vara mer medveten om det. Och inte bara bemöta människor utifrån en aspekt. Men det är väldigt, väldigt krävande att få igång funktion
fungerande samarbeten som är återkommande. Men jag kan berätta om en som vi har i frivilliga organisationer med fokus på asylfrågor, och det förkortas FOSIF, frivilliga organisationers samarbete i invandrare- och flyktingfrågor. Och den har funnits i över 35 år, inga stadgar, utan vi träffas var sjätte vecka under skolterminerna för att diskutera aktuella frågor och ibland att agera tillsammans. Men det är en väldigt bra uppdatering av information ifrån kanske dussintal organisationer. Senaste mötet bjöd vi in också Institutet för mänskliga rättigheter och fick ju en väldigt bra dragning om vad de kan göra och inte kan göra. Och de var intresserade av att följa denna grupp. I denna grupp så är det en tydlig fokus då på människor i asylprocessen, men frågorna som tas upp, de kan beröra alla i olika grader. Andra saker är ju att i de här möjligheterna att påverka så finns en del i Sverige och en del finns inom EU. Och i EUAA så finns det en rådgivande grupp som vilken förening som helst kan ansöka om att vara medlem i. Och just nu har de en undergrupp som tittar närmare på hur man kan utveckla informationen kring utsatthet. Och i den länken som vi inte tittar på nu så kan man få en insikt i det instrumentet. Och det instrumentet går att kolla själv utan att behöva fylla i det, så att man ser omfången utav frågor och de olika nivåer på olika former utav utsatthet. Det vill jag gärna tipsa om, för att det instrumentet kan användas även inom frivilliga organisationer, i kommuner, för att kartlägga. För att oftast är det en svår fråga att upptäcka vilken utsatthet en person lider av, om inte det är uppenbart. Och den här modellen. Och så att jag föreslår liksom en större samarbete nationellt. Man kan ordna konferenser gemensamt med olika infallsvinklar, och ni har ju tagit initiativ till det här idag. Den här modellen och andra modeller kan lämpa sig. Men det gäller också att påverka politikerna och beslutsfattarna, och inte bara att vi träffas och kommer överens om alla brister och vad man borde göra. För att om det ska påverka politiken så måste man uppvakta utredare, uppvakta politiska partiers olika talespersoner i sakfrågorna. Och möjligen hitta ett sätt att hjälpa till med att se detta tvärsektionellt, genom att det kan finnas kanske någon webbsida som sammanför alla dessa trådar för de intresserade som vill se hur de griper in i varandra. För om vi tillbringar tiden ständigt att gå på möten så hinner vi inte göra så mycket i verkligheten. Men nätet. Det var några reflektioner, men det finns ju andra som man måste få komma till tals. Varsågoda. Tack Michael. Det är väldigt lärorikt. Vi kommer ju att anstränga oss att alla de här referenserna som ni har lämnat, de kommer ju finnas sedan i den sammanfattning av chatten som ni alla kommer få ta del av. Så med det lämnar jag till Josefin som... Ja, såklart. Vi är ju såklart nyfikna på vilka andra utmaningar och som ni ser utifrån era respektive roller och organisationer. Sara, hur tänker ni på Röda Korset? Och då får vi be dig att du sätter på din mikrofon. Ja, tack så mycket. Är det rundgång eller hör ni mig bra nu? Vi hör dig alldeles utmärkt bra. Tack. Utmärkt. Jag hade lite teknikstrul, men nu så var vi inne på frågan om utmaningar, eller hur? Ja, och kanske kan jag säga några ord först vilken del av Röda Korset jag kommer ifrån och så. Som en av dem. Ja. Och jag vill också tacka för att ni bjuder in och organiserar den här förmiddagen. Jag tycker att det varit jättebra sammanfattningar av komplexa frågor och sammanhang. Röda Korset jobbar ju väldigt brett både nationellt och internationellt. Och då har vi tre områden: kris och katastrof, hälsa och vård, folkrätt och skydd. Jag representerar vår avdelning för hälsa och vård. Och vi bedriver vårdverksamhet i flera regioner i Sverige. Vi har behandlingscenter för krigsskadade och torterade.
i flera regioner. Och vi har en nationell vårdförmedling i Stockholm. Och vi jobbar också brett med att förebygga psykisk ohälsa. Svenska Röda Korset behandlar människor utifrån behov och oavsett vilken rättslig status man har. Och kopplingen till funktionshinder då vill jag säga kort några exempel. I våra vårdverksamheter så möter vi människor med medfödda funktionshinder och förvärvade funktionshinder, psykiska funktionshinder och fysiska funktionshinder. Och bland tortyröverlevare så möter vi bland annat förvärvade hjärnskador, varaktig smärtproblematik, fysiska rörelsehinder och omfattande psykisk ohälsa. Och jag tänkte att jag kommer prata om inte specifikt Region Stockholm utan lite nedslag utifrån våra olika verksamheter runt om i Sverige. Och då tänker vi när det gäller utmaningar att om vi tar avstamp i Tidöavtalet idag så är det viktigt att trycka på att även om Tidöavtalet innehåller politiska förslag som måste föregås av utredningar och lagförslag så ser vi ändå att budskapen i Tidöavtalet redan nu ger en glidning och påverkan på våra målgruppers tillgång till vård i praktiken. Vi ser att patienter bemöts annorlunda och i linje med förslag som ännu inte har utretts eller beslutats. Vi har till exempel Tidöavtalets förslag om tolk- och anmälningsplikt som riskerar att leda till att vi får ökade medicinska risker. Och vi får risk för att patienter undviker vård eller söker vård genom inte professionella kanaler. Att man söker för sent eller att man söker med lånad identitet. Det här var ju, det finns så många aspekter som är viktiga och bra som har lyft. Men att de mest utsatta drabbas än hårdare är väl en uppenbar utmaning. Tack så jättemycket för det, Sara. Spännande också att höra om såklart det bredare från Röda Korset också och såklart vilka specifika utmaningar som ni ser där. Talla, hur ser du på vilka utmaningar som finns kopplat till den roll som du har? Ja, men tack så mycket. Jag vill först bara vara för att jag har lite dålig uppkoppling, eller det är dålig uppkoppling här i landstingshuset. Jag får så här meddelande hela tiden att ja, internetuppkopplingen är dålig. Och jag vill också tacka för att ni har bjudit in. Tyvärr hade jag regionstyrelse sammanträde nu på förmiddagen, så jag hör att ni har haft en givande förmiddag med väldigt. Där var den klassiska nätverksuppkopplingen lite skakig. Ja, det är tyvärr så. Nu ska vi se om du är tillbaka igen. Det verkar så. Varsågod Talla igen. Tack. Jag ber samtidigt om ursäkt. Det är internetuppkopplingen. Jag går rakt in på vad jag kanske bedömer är mest utmanande med Tidöavtalet. Och det är ju som Sara tog upp. Det är just när det kommer till rätten till tolk och just utredning som är på gång på regeringsnivå om anmälningsplikt. För det är precis som Sara berörde och sa, är det ju de sköraste och de som har minst resurser och sämst förutsättningar som kommer att drabbas hårdast av det. Och det är just därför som vi ändå från Region Stockholm, trots att vi inte finns något lagförslag, ändå valde att gå ut och redogöra för vår ståndpunkt om att vi tycker att vi anser att alla anställda i regionen inte bör omfattas av framtida lagförslag om anmälningsplikt. För vi ser redan idag att vårdpersonalen ställs inför etiska dilemman. Så det är att vi har lagstiftningar som egentligen leder till att vårdgivare och vårdpersonal inte tycker att det finns tillräcklig stabilitet utan får hantera patientfall från fall till fall.
i allt från funktionshindrade rätt till att få faktiskt vara med och delta och utforma och sin vård till, kontra andra lagstiftningar, att då förvärra det genom de lagförslag och de utredningsförslag som regeringen har aviserat, menar vi att det kommer att försvåra för de mest utsatta oerhört. Så det är väl den största utmaningen, sen finns det fler. Men med rädsla av att internetuppkopplingen fallerar igen så stannar jag där. Ja. Tack så mycket för det, Halla. Verkligen viktiga inspel kopplat till just det regionala där, som blir väldigt, väldigt viktigt för väldigt många, just rätten till hälsa. Tina, Disabled Refugees Welcome. Vad tänker ni? Vilka utmaningar identifierar ni främst? Oj, nu mutade du tyvärr dig själv. Oj. Nu så, hej. Hör ni mig nu? Ja. Ja, vad bra. Jo, det är så att vi jobbar ju med migranter och flyktingar med funktionsnedsättningar. Och jobbar just nu i ett projekt som heter Rätten till arbete. Där det handlar om att man ska kunna bli inkluderad på arbetsmarknaden och ja, komma i arbete, vilket ju också lyfts enormt mycket i Tidöavtalet och kommer att på förslagsbasis bli ett villkor för att få ja, både uppehållstillstånd och ja, permanent och tillfälligt, men också för att kunna ett arbetstillstånd är ju också viktigt till exempel och att få ett arbete för att kunna få familjeåterförening. Alla de här frågorna är ju oerhört viktiga för en persons hälsa. Och vi vet ju som lever med funktionsnedsättningar att det är otroligt komplicerat att komma in på arbetsmarknaden idag. Både den skyddade och den öppna arbetsmarknaden. Och det är ju inte lättare när man tar in den här flersektionella dimensionen som Michael var inne på till exempel. Och också flera av er andra också har varit inne på att man måste ju hela tiden anlägga det perspektivet när man tittar på gruppen. Och här kan det ju finnas många olika saker och ja, både diskrimineringsgrunder och problematik. Det vi har upplevt är ju att sprida kunskap om det här flersektionella perspektivet och att man måste ta till sig det. Och att personer i bästa fall kan antingen migrationsområdet eller funktionshinderområdet, men sällan båda. Det kan ju komma in könsaspekter, ålder och många andra saker som också ytterligare försvårar. Så att det är otroligt viktigt att man ser hela människan. Sen tänker vi också kring det här med tillgång till vård, till hjälpmedel under olika delar av asylprocessen. För det är ju olika beroende på hur man har kommit hit. Och under, ja, om det är massflyktsdirektivet eller om det är asylprocessen och hur man har tillgång till olika saker. Och när man så att säga kan få del av det. Och det är ju oerhört väsentligt för att kunna komma till att få ett arbetstillstånd och kunna stå till arbetsmarknadens förfogande, så är det otroligt viktigt att man både kan få hälsovård som är nödvändig, men också att man kan få hjälpmedel, till exempel att man kan transportera sig och på ett sätt som ja, ens funktionshinder då behöver. Och så det är många bitar som måste falla på plats. Och det handlar väldigt mycket om att informera om systemet. Vi försöker också samarbeta med andra civilsamhällsorganisationer som idag. Men också naturligtvis med myndigheter och institutioner. Och vi ser det som absolut nödvändigt att försöka sprida information och jobba med det. Så vi välkomnar ju också mycket det som Myndigheten för delaktighet har gjort nu, tagit fram en aktörskarta där man kan gå in och titta just vad som gäller i de här processerna och där man jobbar tillsammans med
många aktörer i civilsamhället, oss och andra som jobbar med målgruppen och också jobbar med till exempel Migrationsverket och alla myndigheter och institutioner som är inkopplade. Jag skulle bara vilja säga att jag ser det som oerhört väsentligt att vi fortsätter kommunicera, och jag tycker det är så bra att ni har bjudit in till det här mötet och där vi också har kunnat få fördjupa oss vad som gäller. Och sist men inte minst så ser vi det oerhört besvärande med den här anmälningsplikten som finns på förslag och som jag förstår har nämnts här tidigare. Jag har också haft oerhörda problem med nätverket, så jag har inte kunnat komma in. Men inom vården till exempel, vilket ju gör att människor självklart inte vågar söka vård och så. Och vilket ju för våra grupper också är direkt jätteförsvårande för hela ens livssituation och hälsa. Men också för att kunna komma till arbete, vilket blir viktigare och viktigare. Tack. Tack, och då hälsar vi Talla välkommen tillbaka. Jag förmodar att du har kopplat upp det via din tillgängliga telefon. Det är tur att det finns alternativ ibland. Välkommen. Vi hörde här Talla nämnde att regionen har beslutat att anmälningsplikten inte ska gälla för vårdpersonal. Ingen kan vara gladare än jag för detta, därför att det är också så att vi ska ha klart för oss att många vågar inte ändå komma till vården därför att de är oroliga på olika sätt och de tyvärr ibland misstror tolkar och liknande, så att det är ändå stora bekymmer. Så att det är en stor lättnad för anställda inom regionen att man har fattat det här beslutet. Jag trodde inte ens att det var möjligt att göra det, men det känns jättebra. Det var en liten parentes men ändå ganska viktig, därför att det handlar om hur vi faktiskt ser på de här problemen och vilken människosyn ytterst vi har. Vi tänkte nu gå lite vidare här, för det som vi har funderat över, det är ju vilka strategier ni har inom era organisationer för att få till en förändring. Och det är ju då, det gäller er alla fyra faktiskt, därför att ni representerar ju en stor del av dem som har möjlighet att påverka. Samverkan har vi varit inne på, men är det något särskilt som ni, jag tänker på Kalla till exempel. Du är ju hälso- och sjukvårdsregionråd i Stockholm, som vi sa när vi började den här sessionen. Vilket betyder att du är ju verkligen mitt i centrum här. Vilka möjligheter har man som politiker i en region att påverka? Vilka vägar tänker du går att utforska så att regioner inte bryter mot flyktingkonventionen eller funktionsrättskonventionen eller barnrättskonventionen? För ibland kan man ju känna att det bollas mellan nationellt och regionalt och ibland även kommunalt. Men om du belyser det ur din aspekt som regionråd, varsågod. Ja, men tack, och det är ju så att det är bollas ju mellan nationellt, regionalt och kommunalt. Jag har helt rätt i det. Vilket skapar utmaningar. Men det skapar... Jag är positivt lagd. Jag försöker i alla fall vara det. Och det skapar ju också förutsättningar för just att... Att man inte ska verka i sin egen bubbla enbart. På så sätt att jag för ju dialog med, och regionen gör ju det och måste göra det, föra dialog och samverka med kommunerna exempelvis. Det tycker jag är ändå viktigt att lyfta fram, att just det här förutsätter ju att regioner och kommuner i ett län kan samarbeta. Jag hade nyligen, just apropå på ämnet, ett samtal med socialborgarrådet i stadshuset i Stockholms stad. Vi pratade om en del insatser som behövde göras både från regionen och kommunen.
Kopplat till det nationella är det dock lite svårare, om jag ska vara helt ärlig. Det är det. I och med att där verktygen och verkligheterna kan kännas lite väl långt ifrån varandra. Men jag, så som vi resonerar i Region Stockholm från Mittenkoalitionens sida är ju dels vad är för opinionsbildning vi kan göra. Men nu sa du just det där med anmälningsplikten. Men kan vi skicka sådana tydliga signaler för att återigen belysa innan ens att vi har ett färdigt lagförslag på bordet. Belysa hur otroligt fel väg det är att gå med anmälningsplikt. Att vi gör det i tidigt skede. Vi pratar väldigt sällan om opinionsbildande arbetet och vikten av det. Så där har vi det. Och sen är det ju också samverkan och samarbete med er. Oerhört viktigt. Men även också med personalrepresentanter. Men ibland så finns det ju lösningar som man inte ser. Men som någon annan ser, att vad kan vi ta in av varandra för att göra det bättre? Och sen har vi ju medlemsorganisationen Sveriges kommuner och regioner. Där jag har ett uppdrag också i sjukvårdsdelegationen. Där försöker vi driva på för att få en progressivitet i vad SKR också kan göra. Så det finns olika verktyg och det finns också möjligheter genom att det förutsätter att man kan föra ett bra samarbete med kommunerna. Lite svårare med den nationella nivån, men definitivt det lokala civilsamhällslivet, att politiken behöver se till att man har ett nära samarbete och samverka med det, likaså med personalrepresentanterna. Ja. Tack så jättemycket för det. Intressant att höra vilka verktyg som ni ser på, som ni kan använda från ert perspektiv. Och jag funderar där lite, Sara, vilka strategier hade liksom Röda Korset velat se, eller vilka strategier använder ni er av för att få till förändring på de här områdena? Ja, tack. Ja, men det är väl så att det finns inget enkelt svar, utan det är kunskap, dialog och samverkan. Och det gäller ju lokal, regional och nationell nivå. Och som Röda Korset så har vi också en styrka i att vi kan hämta erfarenheter från den internationella Röda Korsrörelsen. Vi arbetar i flera spår här. Vi arbetar för att möta behov konkret i våra vårdverksamheter. Att möta upp när behoven förändras. Men utifrån det som vi möter i våra vårdverksamheter så tar vi också kontakt med beslutsfattare för att uppmärksamma och föra en dialog om humanitära behov behöver mötas bättre av samhället. Och det här är ju ett svårt pussel att lägga nu, vilka beslut, just mellan nivåerna och den här bollningen som Talla nämnde. En liten del är naturligtvis att vi går ut med opinion, artiklar och så vidare. Men vi har ett huvudsakligt fokus på dialog med beslutsfattare och andra aktörer som krokar arm med. Och jag hör ju hur jag är ganska övergripande. Så jag vill gå in i ett konkret exempel kring att bygga kunskap. Och det är att vi jobbar tillsammans med Svenska Röda Korsets högskola. Och så har vi ett kompetenscenter för tortyr- och krigsskaderehabilitering. För att samla och nå ut med forskning och kunskap. Och Michael hade ju en sån fina bilder här tidigare idag. Och med olika analysområden. Och ett konkret nedslag i där vi verkligen behöver kunskap är ju i det första analysområdet, tror jag, som Michael lyfter fram, var asylprocedur och rättssäkerhet. Vikten av det första samtalet i asylprocessen och hur det fungerar för till exempel människor med kognitiva funktionshinder. Och då vill jag nämna en rapport som jag gärna delar länken till, som vi nyligen har kommit ut med, som heter Tortyrens påverkan på exekutiva funktioner.
Hur viktigt är det vid det här första samtalet att beslutsfattare har kunskaper om hur kan förvärvad hjärnskada hos tortyröverlevare påverka möjligheten att ge en sammanhängande berättelse? En berättelse som man ju lägger större och större vikt vid och som eventuellt, om jag läser olika direktiv rätt, kan kopplas till återkallande av medborgarskap om det har blivit, anses att det har blivit fel i berättelsen. Där handlar det i grunden om kunskap om hur minnet fungerar för en tortyröverlevare med komplex PTSD. Så det blev ju lite mer specifikt än den här övergripande samverkan, dialog och kunskap. Ja, verkligen. Jag tänker att det är, skriv gärna länken, för vi sammanställer ju allting som är i chatten så att ni får det, så är blir det ju en bra kunskapsbas för oss alla. Sen ser jag att Michael har räckt upp handen här. Varsågod Michael. Sätt på mikrofonen. Nu är jag funktionsduglig. Ja, exakt. Jag tänkte bara komplettera de här tipsen. Vi vet ju nu att vi kan gentemot funktionsrättskonventionen så finns det individuell klagomål. Men flera har lyft upp betydelsen av barnkonvention som är införlivad i svensk lag. Men vi måste trycka på att Sverige skriver under tilläggsprotokollet till barnkonventionen som tillåter enskilt tal. Inte för att vi ska ha tusentals fall där, men för att få den här balansen och proportionaliteten mellan politiskt styrda önsketänkanden utifrån grumliga människosyn mot de etablerade konventionernas principer för att kunna styra det åt ett bättre håll än det annars skulle göra. Och nyligen hade gjorts en utredning om just barnkonventionen och barnens rätt att komma till tals, där man föreslår i utredningen att man ska göra detta. Så ett sätt för många organisationer, även om man är inte en remissinstans, är att stödja ett sådant förslag med bara enkel A4 och ta upp det i respektive styrelse. Andra kan gå in mer ingående på det och kanske är remissinstans. Så att det väcks en starkare motstånd mot försämringar som kanske kan köras igenom även om de går emot vägledande principer i barnkonventionen. Det andra är, jag vet inte hur det är idag, men förut så var det landsting eller regionerna ansvarig för hälsoundersökning utav asylsökande ganska nära efter ankomsten. Detta har inte utnyttjats 100% utav de asylsökande, men jag tror att man har legat över 50%. Men jag upptäckte som både offentlig biträde och som ombud att denna information är ju sekretessbelagt och den kan innehålla värdefulla signaler vid ett tidigt stadium om att man måste ta särskild hänsyn till det. Men det som ombud borde göra då är att säga till vederbördande, kan du begära ut en kopia av det för att man ska ännu tidigare kanske kunna ta hänsyn till detta och det finns en dokumentation om det. Sen är det också frågan om, är det önskvärt att man ökar hälsoundersökningens frekvens och omfattning till att även omfatta andra former som man kanske inte täcker in. Jag vet inte om det finns en nationell enhetlig uppskattningsformulär som har använts eller om varje region har gjort sitt eget. Men det är ett sätt att kunna både förebygga och kartlägga som skulle kunna införa som det fanns en vilja, antingen varje region för sig eller nu när regeringen aviserar att de vill ta större makt över sjukvården i Sverige, att det även skulle kunna komma med där om det nu skulle bli en sådan stor förändring. Sen är det att hitta på samarbetsmöjligheter som flera kan bjudas in till. Nu kan man inte bli hur många som helst, men Migrationsverket har dialog 2 gånger om året med civilsamhällets företrädare. Och där finns det mycket diskussioner om barnkonventionen, om praxis. Men jag undrar om någon funktionsrättsorganisation kan ha intresse av att fråga om man också kan vara med där.
För Migrationsverket har ju också en skyldighet att ge anvisningar till handläggarna hur de ska möta asylsökande, även de med funktionshinder. Och det finns det här stödet från EUAA där jag kan rekommendera när ni får underlaget att ni klickar på länken till informationsmaterial om hur det är upplagt. Det verkar vara väldigt väl genomtänkt och värt att duplicera. Finns också på svenska. Helt gratis då från EUA. Ja, det var några reflektioner kring det som har sagt. Tack så jättemycket, Michael. Det var många konkreta bra tips där som är superbra att ta med sig just i det här lösningsorienterade vi vill komma åt. Så tack så jättemycket för det. Och någonting som vi ju pratar mycket om det här är ju konventioner, det är mänskliga rättigheter. Och Tina, du är ju människorättsexpert och jag är lite nyfiken på vilka möjligheter har vi genom att luta oss mot just mänskliga rättigheter som koncept? Eller räcker det för att hävda vår lika rätt till hälsa? Ja, det gör det ju. Om man skulle efterleva både konventionen för funktionsrättskonventionen och även barnkonventionen som har nämnts här som man länkar till. Till exempel kvinnokonventionen, och det finns ju, omfattas ju flera här som man måste läsa mot varandra. Så skulle man ju faktiskt få en mycket bättre hälsa. De här sakerna tas ju upp och även genom förslagen som finns i Tidöavtalet så förstår man ju att skulle man följa det på ett bättre sätt, det som står i konventionen, så skulle vi komma längre och rättigheterna skulle bli tydligare. Men det här är ju någonting som måste lyftas varje gång gentemot den artikel då i konventionen som det gäller. Och där finns ju väldigt tydligt utskrivet när man som Sverige då har ratificerat konventionen vad som egentligen är det man ska arbeta mot. Och jag tycker att man bör titta både på det här mer i olika sammanhang. Vad står det i de konventioner som vi har? Och sen så finns det ju ett arbete nu där man ska skriva. Staten har ju skrivit en rapport som har rapporterat till en kommitté som övervakar just funktionsrättskonventionen i Sverige. Och där jobbar man ju nu med en parallellrapport från civilsamhället. Plus att MR-institutet också jobbar på en rapport. Och här är ju också väldigt viktigt att lyfta fram det här flersektionella perspektivet som vi har pratat om. Så att man får in personer med funktionsnedsättning i alla olika skeden av livet. Och också om man till exempel är nyanländ eller om man är asylprocess. Eller om det finns andra saker som gäller. Så vi deltar i det arbetet och vi ser också fram emot att andra som jobbar på det här området deltar. Sen kan man naturligtvis, som Michael sa, jobba gentemot Migrationsverkets olika grupper. Och där pågår ju också ett arbete på Myndigheten för delaktighet som ser över hur olika myndigheter arbetar med funktionshinderfrågor. Och där är det ju oerhört viktigt också att man fortsätter det samarbetet och så att säga, så att man sprider den kunskapen också. Både till personer som jobbar praktiskt med det, men också hela vägen så att säga, så att alla aktörer är med. Jag skulle vilja säga att det är otroligt viktigt att lyfta de rättigheterna. Och så vill jag bara nämna en sak som också förändras med Tidöavtalet som jag inte vet om den har nämnts, men det handlar just om kvotflyktingar. För väldigt många som har funktionsnedsättningar av olika slag har ju kommit som kvotflyktingar. Vi räknar med att ungefär en tredjedel av kvotflyktingarna som har kommit har en funktionsnedsättning och har på så sätt kunnat erbjudas en säkrare flyktingväg och också kunnat få snabbare uppehållstillstånd och komma fortare till studier och arbetstillstånd och allt som behövs idag. Men nu så har man ju gått ner och beviljar bara 900 kvotflyktingar per år mot att tidigare ha haft 5 000. Så det är ju nytt från i år.
Och det är ju ett politiskt beslut som man har fattat i regeringen. Så det är också en väldigt stor skillnad på hur många som kan komma som kvotflyktingar. Så vi emotser ju också att det kommer att försvåra väldigt mycket för personer med funktionsnedsättning också i hela asylprocessen. För att man måste ta andra vägar, och om man då lyckas komma hit så är det mycket mer osäkert hur det tillämpas. Så att vi vill lyfta den frågan också. Den är ju av stor vikt. Tack. Tack så jättemycket, Tina. Många intressanta inspel här och konkreta tips. Och som det står här i chatten då, att Funktionsrätt Sverige samordnar ju civilsamhällets alternativrapport. Och den är ju toppenbra att kolla upp och läsa när den också publiceras. Det är så många viktiga perspektiv där som annars lätt går mistas. Jag tänker det här var att hinna med en sista runda. Som hade varit väldigt spännande att höra. Sista avslutande ord från er alla. Ni får en minut var. Och då tänker vi att vad skulle vi kunna göra för att gå vidare? Ett tips för att gå vidare. Vad kan man göra annorlunda redan imorgon? Och tänker att vi kör varvet runt. Nu säger jag att du har en hand upphöjd här, Michael. Vill du säga detta eller någonting annat? Och du är mutad. Jag fick någonting annat, så jag får släppa fram det andra först. Då talar jag sist. Toppen. Men okej, Sara, vill du köra först? Och det är mikrofonen. Jag vet, ja, det är jag i alla fall. Jo, nej, men samarbete, dialog såklart. Och sen så kommer inte undan att jag vill formulera en inte-formulering. Vi ska inte göra en grundläggande skillnad mellan människors rätt till hälsa. Nu fick jag en sån här ergopop för att tänka på min hälsa. Så jag ska trycka bort den här. Så jag ser. Vi ska inte göra en grundläggande skillnad mellan människors rätt till hälsa beroende på rättslig status. Och vi ska inte diskriminera där Sverige faktiskt har förutsättningar att ge en jämlik vård. Vi ska inte göra det genom att vara kunskapsbaserade, samarbeta och föra dialog på lokal, regional och nationell nivå och på basis av alla våra konventionsåtaganden. Mycket snyggt. Tack så jättemycket, Sara. Vi har 5 minuter kvar, så 1 minut till dig, Talla. Vad tänker du? Ja, men tack. Nej, men det jag tänker är just att vi behöver förstärka än mer kunskapsinhämtningen och kunskapsspridningen från Region Stockholms sida. I de olika forum där både tjänstemän och politik befinner sig. Att ta in kunskap och erfarenheter från civilsamhälle, från vårdpersonalen. Och se till att vi faktiskt också sprider det vidare. Det tror jag att, och vårdgivare ska jag också säga. Det tror jag att Region Stockholm kan göra än mer. Sen så kan jag säga att jag tror också att vi kommer nog behöva. Jag menar, om man på nationell nivå fortsätter i en mer restriktiv och repressarie inriktad linje. Så kommer nog regionerna och kommunerna för den delen behöva arbeta mer uppsökande. Så. Mm. Ja. Men jag stannar där. Tack. Tack så jättemycket, Talla. Tina? Jag tänker att vi måste lyfta konventionernas betydelse, funktionsrättskonventionen och allt som kopplas till den i det här sammanhanget, och fortsätta arbeta med att analysera situationen via det arbete som finns på funktionsrätt och som vi alla deltar i för att få fram en stark och bra alternativrapport som kan behandlas och som också kan belysa svårigheterna i de här frågorna. Och sen så tänker jag jättemycket det här alltså att inte cementera en dålig ekonomi och en dålig hälsa genom att förvägra människor rätten till både vård och hjälpmedel och annat som man behöver, boendesituation som fungerar och är tillgänglig för att man ska kunna få sin rätt till arbete och delta i arbetslivet så att man har en chans att
så att säga komma in och inkluderas på ett bra sätt i svenska samhället. Tack. Ja, stort tack för det, Tina. Okej, en minut. Michael, din tur. Ja, jag ska försöka det omöjliga. Men jag tycker att vi borde också bemöta retoriken, fördomarna och myter som präglar den allmänna diskussionen. Det finns ju många missuppfattningar som inte rättas till. Jag kommer inte på ett bra sätt, men jag minns att Röda Korset körde för 20-25 år sedan något som heter quick response. Så fort det fanns någonting som kunde sakligt ifrågasättas, då man var ute i sociala medier och rättade till det. Idag har vi tvärtom, så fort det finns uttrycksmöjligheter för fördomar, så finns det jättemånga som sitter där på nästan betald arbetstid och fyller upp kommentarsfälten med undergrävande kritik utan någon intresse för saklighet. Vi vet ju att människors fördomar är ganska motståndskraftiga mot kunskap, men vad har vi mer än det att komma med? Att återuppbygga en betydelse för såväl i utredningar som i den politiska debatten för saklig diskussion, utan att det behöver övergå i mycket känsloladdade utskällningar då. För att vi ser en försämring i den politiska debatten där lyhördheten för andras uppfattningar blir mindre och mindre accepterat och politiker hoppar på varandra. Det skapar mindre tillit till samhället och större främlingsrädsla, och människor redan nu anpassar sig till bara politiska förslag som om de gäller redan idag. Vi såg ju det här polisgrejen i Stockholm där de skulle få utlista de mongoliska barn och tyckte att de hade rätten på sin sida. Så det är ett heltidsjobb, men kanske stora organisationer kan göra mer än andra. Och jag tycker också att det är viktigt att upprepa den här typen av konferens för att det kan sprida vågor. Nu har vi gjort det med Region Stockholm, men de här frågorna gäller hela Sverige. Att vara lyhörd för möjligheter att erbjuda ämnen till konferenser. Kontakta exempelvis Asylrättscentrum i Stockholm som ordnar kurser om olika aspekter utav flyktingrätt. Och jag kan tänka mig, eftersom det var de som förde det framgångsrika fallet till funktionsrättskommittén, att de är kanske villiga att skräddarsy någon kurs utifrån allas önskemål om vad som borde finnas med. Och även kanske få politiska företrädare med i en sådan dialog. Mm. Nu stal jag någon annans minut, ursäkta. Ingen fara, mycket, mycket kloka ord. Och det är ju verkligen kloka ord och inspel från er alla. Och jag tänker, vi måste bara ändå helt kort fråga Talla. Är det någonting som man kan tänka sig att åtminstone delar av dem som sitter i den politiska ledningen skulle kunna delta i en sån här utbildning? Det vore väl en kul grej. Svarar ja eller nej? Ja, men det tror jag. Ja, bra. För det ser vi fram emot. Nu lämnar jag tillbaka till Josefin. Jag stal hennes minut här. Det var helt rätt ihop, Annika. Jag vill bara passa på att tacka till panelen. Stort, stort tack för att ni gav er tid idag och era kloka inspel. Det har varit jättevärdefullt att få lov att prata med er och få lyssna på er. Så att med de orden vill vi tacka er så jättemycket för den här timmen med er. Så ska vi passa på att säga hej då till lyssnarna med en sista liten övning innan vi checkar ut för dagen. Tack så jättemycket. Då tänker vi att ni jättegärna får gå till chatten igen, ni som har lyssnat. Vi tänker att vi ska avsluta med en sista kort inspel i chatten. Vad kan man göra för skillnad redan imorgon? Med tanke på allt vi har lärt oss idag, vad kan man göra för skillnad redan imorgon? Någonting man kan göra annorlunda, tänka kring, läsa på om. Vad skulle det kunna vara? Får ni jättegärna göra era inspel, så
passar vi på också att tacka alla som också har föreläst under dagen. Det har varit jättevärdefullt att lyssna till alla er också. Och det är så kul att ni har varit aktiva i chatten med alla länkar och förslag på lösningar och inspel generellt. Ja, och nu har ni sista chansen att skriva något klokt i chatten. Eller bara spåna kring vem vill jag samarbeta med. Kanske vi kan få till ytterligare nätverk. Det här har ju varit vårt sätt att försöka skapa dels en kunskapsbas som vi alla har fått ta del av. Men också möjliggöra det som vi kallar för att vi går tillsammans. Vi tror ju att det är i alla fall ett sätt att vi gärna vill jobba vidare. Och med det så vill jag tacka så väldigt mycket jag med. Det har varit jätteroligt att vi har haft så många deltagare. Vi har ju spelat in det här och vi kommer att delge er chatt. Allting som står i chatten. Och den är ju öppen ytterligare någon minut. Och jag vet inte om vi kan ha den öppen en liten stund extra kanske. Även om vi avslutar själva mötet. Ja, precis. Tänk att då och rulla ett par minuter så att ni kan skriva era sista kloka inspel. Vi ser här att krossa fördomar med kunskap eller sprida kunskap inom våra egna organisationer. Sprida allt vidare så att fler får upplysning om hur det ser ut och vad som kan behövas. Och så vidare och så vidare. Vi måste kämpa för allas rättigheter. Ja, det är många bra inspel här. Tack så jättemycket för det. Och de av er som vill ha kontakt med oss specifikt på Funktionsrätt Stockholms län så finns vi ju självklart i alla tänkbara olika former. Enklast är att gå in via vår hemsida. Jajamän. Och med de orden, tack så jättemycket för oss och idag. Tack för idag. Vi håller chatten öppen en stund till. Det gör vi. Mm-hmm. Tack så mycket. Mm-hmm.